Till ytterligare en eh, intervju med den gode Ole Damegård. Många tittare har hört av sig och krävt, kan man väl säga, att vi ska ha en del tittarfrågor till Ole. Ole har ju skrivit eh, den här boken Stadsgrupp i motion som jag personligen tycker eh, är ett historiskt dokument i många delar och som kanske till och med skulle behöva vara i den ordinarie skollitteraturlistan. Eh, välkommen Olle Dammergård. Tusen tack Thomas och eh, jag hoppas också att det, det var jag som bad om frågor också eftersom jag, jag känner att det är otroligt viktigt, det är så, det är så komplext och eh, Ja, det är så många lager till, den här, till det här fallet, alltså. så därför om jag kan vara del i och reda ut en del av de här frågetecknen så tycker jag det är väldigt viktigt. Så jag ställer gärna upp idag fler gånger också om det är så att vi, om jag har fattat att det, var, att det har kommit in ganska mycket frågor så det är väldigt, väldigt kul att det är ett sådant intresse. Jag kan bara säga att jag har över 400 kommentarer på, på det som vi har gjort tillsammans, även en del frågor som rör Stay Behind som du har gjort med Michael McLean. Och eh, Jag tänkte vi ska börja lite, eh, vi kan ju börja lite grann så här. Att Uh, vill du presentera din uh, boks olika delar lite kortfattat först eller vill du att vi går på frågorna? Det får du bestämma själv. Ja, att... gärna, gärna, Thomas och jag uppskattar verkligen att uh, få uh, möjlighet. Här är det blurry, blurry, blurry. Det är bara blurry. blurry. Du får nästan ja, ha den på andra that. sidan kameran. Där, där, där fanns det nästan, rakt framför huvudet. <laughs> där, någonstans. Där, där är perfekt. <laughs> Okej. Okay. Den är i två delar. Det är egentligen inte två delar utan det var bara att den blev för tjock. Mm. Den här... Det tog mig tolv år att skriva den och sammanställa den. Och ja, min, min familj har spenderat så många år med mig med papper i handen, på stranden, på semester, alltid, alltid korrekturläsande. Det, så det är så många människor känner igen mig under de här åren. Plus också att jag spenderar otroligt mycket tid i Stockholm med att intervjua, träffa privatspanare, träffa alla möjliga personer, också spåra agenter. Och, och till sist så, det så pass, blev det så pass intensivt och så pass illa också att eh, två personer, nära mig Ingvar Heimer och Fritz G. Pettsson, som var han som le ledde eh, privatspanaren, båda dog under ganska mystiska omständigheter som kommissarie Gösta Söderström eh, betecknade som mord rakt efter att det, de hade inträffat. Sen hade jag ett besök hemma och eh, eh, obehagligt som fan. Och sen så bestämde jag mig för att, vet du vad, Sverige, det är inte värt att bli del av statistik, det är bättre att jag, att jag drar här. För att på den tiden också, jag, jag hade inget som helst skydd i av, av att vara igenkänd, om man säger så. För att när, i den här världen, den här mörka världen av eh, mord och konspirationer på den här nivån, så finns det, upptäckte jag i alla fall, det finns bara två sätt att göra det. Antingen under radarn, helt under radarn och vara superanonym ändå gör vad du ska, men bara håll tyst, håll låg profil. Eh, eller få spotlighten på det. Spotlight, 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 spotlight. Det är det, det, är det enda skyddet eh, som finns. Och det var också det jag gjorde när jag väl steg fram fullt ut 2012. Så, så gjorde jag, jag tror jag gjorde 100 intervjuer första året. Alltså det var bara nonstop, nonstop, nonstop. Så här för att spotlight, spotlight, spotlight. För att skydda mig själv och min familj och få sanningen ute. Så jag alla var... slow motion. Det är ju ett intressant namn, eller vad säger du? För att egentligen var det, jag skulle vilja säga att det är exakt det som hände. Att Sverige ändrade identitet i samband med att de här skotten avlossades. I andra länder går en statskupp till så här, Pum, över en natt så sitter militären vid eh, bakom ratten och, och styr skeppet. Här, pum, och sen långsamt har det bara smugit sig in utan att man riktigt märker vad som har hänt. Och Sverige idag och Sverige före mordet, alltså, det är, det, är som, det är samma språk men jag menar, vad, alltså det är sanslösa skillnader. Men i alla fall, vad jag har gjort är att jag har satt ihop eh, Alltså gjort mitt absolut bästa på att samla ihop alla pusselbitar. Inte för att bevisa någon min åsikt, utan att sammanställa historiskt så korrekt som möjligt och så lättläst som möjligt, allt det som inträffade under den här tiden. Så det eh, börjar först med ett litet kapitel här, Fiction eller Reality, där jag beskriver vad jag tror hände lite snabbt under månaden. Och sen eh, så skriver jag att det här låter som en billig eh, agentroman, men kan det finnas substans i det här som kan ha varit del av vad som verkligen inträffar? Och sen börjar jag gå igenom. Så första kapitlet, där går jag igenom minut för minut, mer än hundra sidor, är bara vad som händer minut för minut under det här morddygnet. Alltså, alla de här olika delarna, alla observationer, walkie-talkie, vittnesgrejer, ambulanstider, bilar som körde hit och dit, vad Olof gjorde. Alltså rubbet, dung, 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 dun, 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 minut för minut för minut för minut. Och sen hela boken också är extremt illustrerad med bilder. Som, där kvaliteten ofta inte är speciellt bra, därför att det här var innan internet, före internet fanns. Och så de här bilderna kommer mestadels från tidningsarkiv, körkortsbilder, du vet, vad heter det, släktforskningsarkiv, tidningsmikrofilm alltså, så hela det, det är därför som det inte är så, så hög kvalitet på dem, men samtidigt så Her, och i hundra sidor, det är mycket alltså. Minut för minut för minut. Och det är det här också som är viktigt. När jag, ser, när jag går in ibland och tittar på sådana här forum och grejer, de pratar om palmemord. och jag känner, men gud, allvarligt talat, man måste liksom få saker och ting rätt innan man kan ens börja spekulera. Det, det här stämmer ju inte och det där stämmer heller inte och så var det absolut inte. Och, så det är därför jag hoppas att det här kan vara som en fakta bibel. Det är absolut inte en sån här som du tycker, joho, nu åker jag på semester och har lite mysigt. Den är tung, men den är förhoppningsvis så pass eh, bra skriven. Jag har lagt ner ett gigantiskt jobb på det, så att det, det flyter. Och eh, sen det kommer nästa. Eh, eh. ja visst Putjainens bok, den här Inuti labyrinten, den är också väldigt detaljerad eh, tidsmässigt. Vad är det som skiljer dina humra sidor från Putjainens bok Inuti labyrinten? Det som är med Inuti labyrinten som jag måste applådera, det är en sanslös bra bok. Också inte någonting för någon nybörjare, men den går i, i extrem detalj. Och jag har integrerat vad från deras böcker, in i det här. Alla böcker jag kan, har kunnat hitta med riktig substans är integrerat in, in i det här. Puttjainen har de sex minuter, jag har om helheten och Puttjainen är en del av det här. Så att jag, det, det är en otroligt bra bok som, som de har gjort, som också eh, är liksom en av byggstenarna i att förstå vad, är det, vad var det som hände egentligen? För det är inte lätt alltså. Så kommer kapitel nummer två. Uh, mord och manipulation, där jag går in på, det är ett helt kapitel om alla möjliga märkliga grejer som hände under första dygnet och hur de har manipulerat med, exakt som Putinen skriver med LAC-banden, med, med uh, alltså från sambandscentralen, dokument, dödsbevis, uh, vittnesgrejer, allt möjligt sånt här. Uh, hur, hur de har, uh, alltså vad som hände med, med det här. Sen nästa är om hur vittnen har blivit behandlade. Där jag går igenom, jag vet inte hur många olika vittnen och vad de berättar, hur polisen har bemött dem. Alltså det är allt ifrån att de blivit hotade och trakasserade, ingen har lyssnat på dem, de har blivit eh, liksom förlöjligare, de har blivit eh, så här, tvärt emot vad som skulle ha inträffat om det var en seriös utredning. Då skulle ju de ha blivit välkomnade, kanske rent av hyllade om de har varit modiga att ta ett steg fram. Här är det den exakta motsatsen. Så varför? Varför har man behandlat vittnen på det sättet? Sen så, nästa är om, om själva utredningen och alla möjliga märkliga grejer runt vapnen, kulor, fördröjningar, manipuleringar, döds obduktionsprotokollet som är fullständigt censurerat och som... Om... Ja, alla möjliga grejer som är fullständigt absurda om det hade varit en seriös utredning. Jag menar, de skulle ha fått sparken dag tre, alltså, så som de har hanterat det här om de var seriösa. Istället så har de lyfts och... och... Man har pumpat in och miljoner in i den här utredningen som inte har gjort ett skit annat än att mörklägga. Det är det här som, då börjar man bli lite som varenda ända in i glödhälva. Vad är det som händer här? Vad är det som händer? Så nästa kapitel handlar om de olika syndabockarna. Gunnarsson, Krister, kurderna. Där går går i, i stor detalj om de olika, vad var det egentligen som hände, ordningsföljden, tids... Alltså alla de här grejerna runt de här olika syndabockarna, hur man har försökt sätta dit dem. Där har man lagt ner ett gigantiskt jobb på att försöka hitta och få ihop grejer som absolut inte passar. Där har de tweakat in och pressat in dem för att få någon form av logik i det. Allt det som redan är logiskt, som folk har sett och som... Du vet som... Nej, ingenting som har med sanningen att göra. Allt det andra, där har man verkligen... Sen nästa är hela Boforshärvan med Palmes inblandning också. Det var Sveriges största utrik, vad heter det, utlandsdeal någonsin. 8 miljarder, 8 miljarder alltså, som han gjorde strax innan mordet med Rajiv Gandhi. De höll på att dela samtidigt som han också var fredsmäklare i, i kriget Iran, Irak. Samtidigt som han var involverad i vapendealer som där en del av vapnen gick i just de här länderna. Vet, inte snyggt alltså, inte bra. Sen har vi nästa, äh, märkliga dödsfall. Folk som har ställt skorna till höger och vänster på alla möjliga konstiga sätt. Kats och nu dog hon ju innan, men Algenon och äh, olika äh, personer som jobbat på Bofors. Vi har också folk som var involverade i Ara Gryning, Stay Behind, som har blivit mördade. Vi har äh, Gustav Trysberg, han som begick självmord med att sticka sig själv 15 gånger i bröstet och sen slå sig själv i ansiktet efter att han hade dött. Och du vet, hela den här biten med Johan Reiss som skriver under. Och alla möjliga andra konstiga dödsfall också, som Odd Engström och sådana här som var i den politiska sfären som bara dog väldigt lämpligt alltså. Sen har vi också folk som visste om mordet innan som visste om det eller som hade blivit kontaktade eh, för att utföra mordet. Vi har flera stycken i Sverige. Också olika hemliga möten som var i polishuset i Norrköping. Andra ställen, också de här hemliga samlingarna, där bland annat Michael McLanes pappa höll de här festerna. Där, de, där det var en samling av, eh, jag vill inte kalla dem högerextrem, jag vill kalla dem Ja, de ser sig själva som nationella frihetskämpar som liksom ville... den nationen, du vet, hela den här biten, det är, det är nästan lite Hitlerhälsning. Men, men där de var väldigt mån om att hålla nationen Sverige fri från vad de ansåg var förrädare och, och hela den här biten. Och de såg Palme i sitt dubbelspel, det är det här dubbelspelet som när han börjar, han liksom uppföra sig väldigt, väldigt konstigt, som de ser att herregud, nu håller han på att sälja ut Sverige till ryssarna. Nu kommer det gå till helvete, nu lämnar han ut det ena efter det andra. Han måste bort. Och det är, de här, det är där de har de här um, Eh, privata festerna. Det, du har delar av Stay Behind, du har den så kallade barbu gruppen också, som eh, hade liknande, du Alf Eneström i utkanten av det här, där det var en grupp på 500 personer som skulle kunna mobiliseras väldigt snabbt ifall man tog över eller utförde en kupp en och så vidare. Sen efter det så har jag en, ett kapitel som handlar om, eh, om olika mordhot och skandaler. Uh, och och Jan Guillous märkliga karriär och uppförande. Alla möjliga också en bakgrunden om IB-affären och om bakgrunden kring Palmes familj, hans släktträd som går, det är ett väldigt märkligt släktträd alltså. Med Tule och hela förgreningen in i internationell underrättelsetjänst. Med Alan Dulles och du har hans morbror som uh, blev anklagad för brott mot mänskligheten i Nürnberg i de här krigstribunalen efter andra världskriget. Där var hans släktingar med. Alltså, hans släkt är väldigt, väldigt speciell. Och sen så har vi, då går vi till nästa bok. Tack för ditt tålamod. I nästa, jag vill bara säga, Shirley MacLaine har skrivit till mig. Där är hon. Hon skriver, keep writing, Shirley MacLaine. Och hon var älskarinna åt kära Olof. Sen har vi nästa kapitel, det handlar om nazistiska poliser, där är Baseball-ligan, vi har alla de här märkliga, eh, det här nätverket, det här inre nätverket. Just den här kvällen när det här hände så byttes alla nyckelpersoner ut mot folk som kom från Baseball-ligan. Eller högerextrema element, ambulansförare och poliser som var jättenära eh, i sin anknytning till den här gruppen. Hur kom det sig? Och vad var det som gjorde att larmet gick ut bara till dem? Att just den här kvällen så var det de som körde ambulansen, det var de som satt i sambandscentralen och dirigerade samtalen, det var de som, första polisbilarna som kom på plats, det var de som följde efter uh, mördaren, det var de, en av dem, Östling, det var det som tog emot mordvapnet, tog hand om den. Alltså hela biten runt det, och sen så blir de Holmers uh, livvakter. Exakt samma individer, det är liksom, vad är det som händer? Och det här är hårdföra individer alltså. Eh, så här, eh, nynazister, eller vad säger Jag, jag? Kan, Får jag bara kommentera, jag gjorde ett jag program är... med en kille som heter Peter. Eh, Mer än så får jag inte nämna, inget efternamn. Men han, eh, har, han är väldigt sjuk och han har gjort sina sista eh, detaljer kring eh, palmemålet och hans dagböcker. Det gjorde vi för några veckor sedan. Han berättade om det här gänget, baseboll som han har träffat många gånger ute i, i, i verksamheten. Han bara sa, det där är inga trevliga killar, inte på något sätt. Alltså, det är extremt hårda individer. De hade, eh, flera av dem hade runt 170 anmälningar om, om grov misshandel. De hade ihjäl en man som heter Rolf Machna i ett förhörsrum nere på tunnbanan. Alltså, vad kan jag säga, Leif GW Persson gjorde en, de hade en film, de gjorde en film som hette, vad hette den nu igen, just om baseball, liksom. Stefan ligan Stefan Saukenberg den. Om, om de här högerextrema. Och det var Hans mer av alla personer som startade den här gruppen, som samlade de här elementen och startade vad han kallade en antigatuvåldsgrupp som sedan gick under slangnamnet då, eller slangtrycket, baseball för att han var civilklädd men klädde sig med baseball caps och ibland baseboll och spöade skiten ur narkomaner, uteliggare, alltså det handlade om att rensa innerstan från dräget som det så vackert hette. Väldigt brutala, men också disciplinerade människor. Alltså jag, jag såg här att Åke Ortmark, kommer du ihåg honom från Aktuellt? Han, han, han skrev en bok som eh, om den så kallade eh, gruppen Barbro eller barbu gruppen som var en del av Alltså det, det är som en, en del av Stay Behind och ändå inte. Det är som en del av un, svensk underrättstjänst men ändå inte. Det är som en fristående som... som, som ja, den den skapades samtidigt som IB-affären, eller den här kubanska missilkrisen i början på 60-talet. Och sen kördes den under en kvinna som hette Barbro... Var det Lander? Hon gifte sig, har för mig, med någon av Geijerstam. Och hon i alla fall, det, det har beskrivits som att den här gruppen som äh, tidigare äh, Olle Fronstedt från Säpo. Äh, han, kontraspionaget. Han mm. Förlåt? Ja, kontraspionaget. Ja, han i alla fall, han, har, han beskrev dem som psykopater men med extrem förkärlek för vapen och våld. Det låter ju trevligt. Och de specialiserar sig bland annat på att skugga folk, registrera dem, också skrämma dem. Och eh, när man läser mellan raderna också göra hembesök. Jag tror bland annat det kan vara stil som en del av den här gruppen eller någon efterföljande eh, oäkting som var hemma och hälsade på mig och många andra privatspanare. obehagligt. Och jag tror också att det är de som bland annat har varit del i att arrangera en del självmord, trafikolyckor, allt det, det är hårda anklagelser. Är det inte de så är det någon annan i samma skikte av den här militär, så alltså, det är inte militär, det är inte underrättelsetjänst, det, det är stay behind, men det är, det är inte regeringen som styr dem, utan de, de liksom kör sitt eget race på utsidan, utanför de här grejerna. Väldigt hanterbara och ja, oblo Och många av dem, ganska unga också, just vad gäller, du vet när man plockar in folk bland värnpliktiga och så vidare, just för att utföra skitjobbet. sen det vet, och se också, Jag tror de testar folk och ser, hur, kan du vara med och göra det här? Kan du göra det här? Ja, men om vi säger till dig att göra det här, då, följer du order då? Och då, är sakta, så kommer du upp i, i ja, hierarkin. Om du kommer ihåg det här med Michael McLean, de testade ju honom under hela hans ja. värnplikt. Han fick ju gå en specialutbildning. Ja, men, som inte det, många vanliga det, soldater får gå. Mm. Jag tror inte det är en tillfällighet alltså. Jag kan inte bevisa något, men det, är där, det tickar de här... Det är därför det är spännande för mig att prata med Mikael, för att han har ju varit involverad i saker som han inte ens har en aning om själv. Mm. Vet, det är det här som, och samma jag också, vi är där och skrapar på ytan och försöker liksom förstå, vad fan det som hände? För att... Ja, jag, jag tror att den här gruppen STIL som hans pappa var del i, de brukade träffas, de brukade säga privata, ytliga privata tillställningar. Och sen träffades då vi de här som var på med, med väldigt jämna mellanrum. Det är exakt vad Mikael pratade om också, eller Michael. Men sen sa de då att sen delar av det här festgänget drog sig undan och sen där var de riktiga mötena, men det hela hö hölls under liksom det här tjofaderittan, hej nu ska vi ta en, en kallsup till, inte en kallsup, en sub till. Ja, och, och samtidigt så händer det också grejer, du vet, i bakgrunden. Det är därför man träffas, det är därför som de här nätverken är väldigt viktiga att bli medvetna om, alltså för att det de tror inte att de inte är igång fortfarande, det säger jag bara. Det har bara blivit mer. Nästa. Du, du menar på att de här organisationerna fortfarande finns kvar, fast under annat namn? Alltså... Ja, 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 ja. Välkommen, välkommen. Det här är... men det ändrar liksom struktur och nu, och nu börjar de mer och mer dölja sig bakom, som MSB i min värld är fullständigt involverad, den organisationen kolla hur många som är anställda där och vad de egentligen håller på med. Det är en snygg fasad, men FIFA fan, de är ja, direkt involverad i den påstådda Stockholms eh, lastbilsattacken. Mm. Ole Slättemark, direkt, direkt involverad i det. Det, för, det för, säger han ju själv också i sitt föredrag. Men du har runt de här grejerna också, runt exakt var MSB har varit. Det är också där de här olika den påstådda självmordsbomben 2010 i Stockholm. Du har eh, Stockholmsattacken, eller vad säger jag, lastbilsattacken. Du har också Palmemordet, det är också exakt i samma område där. Algenons död. Det är samma, du vet, du har Kenneth Lavrell som var ambulansförare eh, eller ambulanspersonal när, när Palme dog, när Algenon dog. Eh, och sen var det han som organiserade alltihop runt lastbilsattacken och sen fick han eh, med, eller fick skaka hand med kungen och så vidare. De här människorna som är nära de här, är väldigt, väldigt, helt plötsligt så umgås de med kungafamiljen. Den ena efter den andra. Jag, bara, för jag, jag tänker på ett kapitel, vi ska inte gå hand, handläggningarna här förväg, men jag blir nästan mörkad när jag, du kommer snart till det misstänker jag i andra kapitlet här, andra delen av boken om Estonia, för där är många människor där som kanske har haft anknytning till Palmemordet också som kretsar kring Estonia. Jag säger inte mer nu, nu låter jag vidare, jag vill bara säga det. Ja, vet du det som är så sorgligt med de här grejerna, det är precis, någonting hemskt händer. Mm. Så, vi tar som ett vanligt fall, någon råkar ha ihjäl en annan. Det var inte meningen, men de slår ihjäl. Det var slagsmål, helt plötsligt har du ett lik här. Vad gör de? Ja, helt plötsligt så, hur ska vi göra, hur ska vi göra? Aj. Nej, äh, Vi får stycka upp honom. Någonting som bryter helt mot honom, men för att gömma i, i, under tiden så gömmer de den här personen uppstickar i, i frysen. Sen handlar det om att man måste transportera ut det där och så kanske man måste få hjälp från en granne. Man tar ut med de här påsarna och gräver ner dem, vad som helst. Helt plötsligt börjar andra människor få, få reda på det. Då måste du tysta dem eller hota dem eller betala dem. Sen det blir mer och mer och mer och mer och folk blir mer och mer paranoida och rädda och våldsamma och, och det, det bara växer. Det växer. Och det är där, när du sen har konspirationer på den här nivån och de växer för att det pyser och bubblar på alla möjliga håll och kanter, då, det är då vet du, då får de ta tag i storsläggan ibland för att och skrämma, skrämma liksom, till tystnad. Och jag du, vill säger, fortsätta... du säger konspirationer, Eule. Jag tänker mig så här att om Uppdrag Granskning går ut och gör research och gör det kanske under fyra, fem månader, under den tiden kallar man det här för konspirationer. Och När de väl får fram fakta då är det helt plötsligt en, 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 då är det sant. Det är som de har kommit fram till men det är inte sant under tiden de gör research. Och därför kallar man ofta sådana människor som skriver böcker om mordet på Palme och Estonia och liknande för konspiratörer. Men vänta lite, om, om, om det är sant som finns i de böckerna, bland annat det som du skriver, om det en gång kommer bli en sanning, då är det ingen konspiration längre. Men vet du vad en konspiration, det, där, det var så här efter kandy så gick CIA in och skapade, det var, det var de, försökte weaponize ordet konspiration eller konspirationsteoretiker just för att kunna använda mot sådana som dig och mig som var för nyfikna och började komma för nära. Då började man prata om att ja, han pratar bara om konspirationer eller konspirationsteorier. Teorier, då har du liksom att det, du kan lägga in ett tvivel där. Mm. Och sen så ja, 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 han tror på, ut, äh, inte utlänningar, aliens, vad fan heter det. Uh, utomjordingar, han tror på ditten, han tror på det, och så kan man liksom skämta bort det. Men konspiration betyder bara konspiratus, det betyder att andas tillsammans. Uh, att man är en eller fler, två som andas tillsammans, konspiritus. Men det har sedan blivit internationellt, som i, på engelskan, Conspiracy to fraud, conspiracy to murder, conspiracy to tax evasion conspiracy. Det betyder bara att två eller fler personer har varit involverade i någonting med brottslig eh, baktanke, alltså en brottslig handling. Mm. Eller, det enda det betyder är att du och jag har planerat någonting som inte är lagligt. Det är en konspiration. Så, och så konspiration är inte finns heller. överallt. Det är, inte, det är inte synligt heller. Alltså, får, det är inte synligt för man får fakta på bordet. Och Nej, och sen så, sen mm. så har, har hela det där, CIA körde det här från 64 till 67 där de bara pumpade ut det här ordet. Så att nu när, när jag, det spelar ingen roll snart var jag är i världen, om jag säger conspiracy så i folks hjärna så lägger de till ordet theory. Mm. Det, Conspiracy theory? Nej, jag är absolut inte intresserad av teorier. Alla kan ha teorier. Det är fullständigt ointressant för mig att ha en teori. Jag söker fakta. Vad är det? Vad hände? Vad hände? I alla fall, nästa är eh, inblandade eh, med ett stort frågetecken. Alltså för möjligtvis inblandade. för det är folk som har har erkänt att de var delaktiga i mordet. Det är folk som har blivit utpekade av andra som delaktiga i mordet. Så, så jag har gått igenom den här, alla de här olika som har tagit ett steg fram. Inte, inte alltså som har... Du vet, jag mördade Olof Palme för jag gick på valium. Nej, men yrkesmördare som har du vet, tagit ett steg fram, pratat för mycket. På olika sätt och vis. Så jag har ett helt kapitel då där jag har sammanställt de här olika som också ingick i, uh, i, den här, i de här konspirationerna också. Sen har jag nästa kit, uh, kapitel, är svensk inblandning. Och det är här där jag kommer in på alla möjliga här runt de här personerna, Östling och, och uh, de här olika uh, mötena också med uh, Uh, nere i Ryfors bruk, bruk och de här ställena som vi pratade om i tidigare med Interna International Police Association. Mm. Sen har jag ett helt kapitel om Stay Behind Gladio där huvudkvarteret är, var, exakt i Skandiahuset. Ingen tillfällighet, ingen tillfällighet I Stockholm, tillfällighet alls. på Tunumgatan, Sveavägen. Ja. Uh. Och sen så har du om Algernons död här och internationella kopplingar ut i hela Gladio-nätverket också med folk då som CIA-chefen William Cobey och så vidare. När han började prata öppet om Stay Behind, han skrev en bok om hur han bland annat hade varit med att organisera och bygga upp Stay Behind i de skandinaviska länderna när han var ambassadör i Sverige. Och när han... Om det var det som gjorde att han helt plötsligt bestämde sig för att ta en, en kanottur. Han åt middag och sen helt plötsligt bestämde han sig för att lämna middagen här. Och sen hittades han drunknad då eh, med en kanot som hade eh, kapsats eh, Efter att han hade börjat prata om Stay Behind, helt plötsligt då så är han död. Sen har vi ett kapitel som heter Fabrikerade. Uh, alibis, alltså som Holmér och an andra som säger att jag var där och så visar sig, att det var de inte alls. Och när du sen hör med vittnen närstående som säger nej, han var där, bland annat på mordplatsen sju minuter efteråt, som hans, som Holmérs uh, uh, chaufför, Rolf Dahlgren, bland annat, gick ut och sa, och sen dog Rolf Dahlgren. Uh, alla de här grejerna, också med Carl uh, Lidbom, den Hela den här Chamonix-grejen om det här planet som flögs ner till Chamonix för att hämta hem Mattias, men som faktiskt hade den riktiga Olof Palme ombord ner till södra, södra eh, Europa, om jag har rätt vill säga. Och sen vi har om Örby Karlsson, hela den här biten, också varför eh, Ingvar Karlsson helt plötsligt bestämdes för att hoppa av. Sen har vi ett kapitel som handlar om frimurarna, om deras extrema nätverk, även i Sverige. Alltså jag menar, det är helt otroligt. Och jag tog mig in i deras högkvarter i Stockholm och också om Kungsträdgårdens tunnelbanestation, som enligt guiden på frimurarnas högkvarter, det var han som sa det, att det, den tunnelbanestationen är frimurarnas förtempel. Det var han som sa det, jag hade aldrig tittat på den tunnelbanan om inte han hade sagt det. Och det är där jag har massor med olika läskiga grejer runt det där stället. Vad, alltså, vad menar du med förtempel? Det finns, du har Båtska palatset som ligger bakom Grand Hotel, det är Frimurarnas högkvarter i Sverige. Där så har du äh, Mynttorget och sen går ant, äh, nedgången ner till tunnelbanestationen, äh, Kungsträdgårdens tunnelbanestation. Om du går ner där, det är en väldigt, väldigt märklig tunnelbanestation som byggdes ut äh, strax efter mordet. Så, så byggde man ut den där. Hela det, den stationen är packad, packad med friburna alltså något så so in i bomben. Också om jag har rätt så är det ett monument över Palmemordet där nere. Du har, eh, han blev ju mördad eh, enligt vissa element för att de såg honom som en förrädare. Det var, det var en del i eh, planläggningen bakom varför man ville bli av med honom. Bland annat för att han hade gett bort Sveriges rättigheter till Nordsjöoljan. Han hade gjort alla möjliga grejer där det bara var. Vad håller han på med? Vad håller han på med? Så om du går ner. Bland annat du går förbi SE-banken som är Wallenberg Wallenberg. Och sen eh, när du går ner den eh, tunnelbanan, vilket även Mynttorget, du går ner mm. där, så i, dels när du, eh, när du går in, eh, in i själva entrén så hänger det fem olika masker, sådana här groteska masker där uppe, och, med namn under. Och det är smeknamnen på Wallenbergs eh, söner. Bum, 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 där, så går du ner, och sen är det på med bakgrund, det svartvita rutmönstret. Sen går du ner en trappa, då har du en gigantisk, den är 4-5 meter hög, koppar... Eh, koppar eh, vad ska man säga? Port alltså. Det är två stora jättedörrar på vänster sida som bara är där för utsmyckning. Jag skulle vilja påstå, det tror jag inte alls på, för om du tittar på handtagen så är de väldigt slitna och det här är koppar som borde ärra eh, Erja heter det, jag vet inte vad det heter. Arja. Handtagen är helt blankpolerade, vilket vill säga att för mig, antingen är det någon som putsar eller så är det någon som använder de där dörrarna. Om du tittar på nivån där också, i höjdnivå mot gatuplan, så kommer du ner ungefär 10-15 meter. Om du tittar hur den här tunnelbanestationen ligger i förhållande till Botskapalatset. Där Frimurar där är. Där har du bland annat ett källarplan. Jag har bilden nere från, från hantverkare som var inne där. På bland annat en egyptisk gravkammare, ett skelettrum. Jag menar groteska grejer. Och samtidigt är det exakt där om du, det skulle vara väldigt lätt att ta en tunnel från gata, källarplan under Mynttorget och rakt över in genom den dörren där. Det är bara stil. Och kan det vara, 150 meter, om det ens är det. För att han, han som var eh, guide på eh, Båtska palatset, alltså vi, vi tog oss in på en tid när de knappt inte hade öppnat upp för allmänheten. Det var bara tack vare min älskan Kim här som lyckades eh, flörta sig in där. Och jag, jag fick följa med en, en privat uh, tur, uh, vad heter det? Guide. Ett, ja, guidad visning där inne. Väldigt, väldigt märkligt ställe alltså för att säga det milt. Och det var under den här guidade turen som han nämnde då. Och jag var att förtempel, Kungsträdgårdens tunnvarnstation. Jag höll på att slå i kull när han sa det, det för att det var, hade inte han sagt det, som sagt, jag hade aldrig ens tittat på den här tunnelbanestationen. när jag tycker att den är märkligt utsmyckad. Men i alla fall i tunnelbanestationen, när man kommer sen ner där, så har du symboliken jättemycket frimurar, eh, symbolik i taket målat. Den är också det var den eh, invides eh, 87, eftermordet mordet. Och Bland annat då modet på Olof Palme gick under eh, kodnamn Operation Tree för att han hette Palm, alltså Palme, men engelsmän säger Palm. Och eh, den delen där, där George Bush Senior var involverad i, NATO-operationen, den gick under namnet Operation Tree. Och eh, när du ser, när du kommer ner på, på eh, själva plattformen, Först går du över som en liten bro och till vänster där så är det olika grejer, bland annat en, en kungabyst där huvudet är avslaget och så står den på en pelare med, och på pelaren där är det ett ägg med frimurar, eh, med svartvita frimurar, eh, rutmönstret målat på. Precis som ett ägg, ett reptilägg som bara ligger och väntar på kläck och bredvid den en, en eh, en kungabyst, eller en byst i alla fall, men med av, avslaget huvud. Och sen har du då olika skulpturer då med, med sedan, vad, vad betyder ja. de rent symboliskt? Det här med avhugget huvud och ägget. Alltså jag kan ju bara tolka utifrån som jag förstår det, plus att jag har pratat med olika människor som är duktiga på frimureriet och några avhoppade medlem och de säger att det står för The New World Order, att allt ska krossas och sen ur ruinerna ska The New World Order liksom kläcka ägget och bygga den nya världsordningen. Så att de här ruinerna, om du tittar, om du, går, du kan gå ner och filma det här stället, för det är ett väldigt spejsat ställe. Alltså. Så kan mm. du se på höger hand när du kommer ner, där står den här bysten med, utan huvud. Och sen har du pelaren med det här ägget som bara ligger och väntar på att kläckas. Och runt där så är det bara eh, ruiner och eh, välta grejer. Sen går du fram, så har du Johannes eh, kors. Mm. Johannes kors. Och samtidigt också hela golvet är exakt eh, eh, identiskt till inuti frimurarnas uh, högkvarter. Exakt samma svartvita mönster. Men sen på vänster sida, jag ska inte gå in i för stor Nej. detalj, det finns massor i boken om det här, men inte vänster vänster så ligger det ett, ett oljefat nedsänkt i marmorn som är blått och gult. Och sen har de, är det svart marmor som, som liksom rinner över uh, perongen in under uh, som en gudafigur som står där nere med en knuten näve bakom ryggen och en stor jävla slägga. Och den här knutna ryggen eller näven bakom ryggen, om jag har fått det förklarat rätt, så är det hämnd. Och så den här jättesläggan han står med och den här oljan rinner in under. Och sen bredvid det här oljefatet, jag tror att det oljefatet symboliserar Nordsjöoljan, och sen bredvid den så står det en, en trästam i betong som är avkapad så här. Jag tror att det är Operation Tree. För att äh, äh, tre dagar före mordet så skickades ett äh, telegram från äh, den frimurlogen P2 i Italien till en väldigt nära äh, medarbetare till George Bush Senior där, där telegrammet sa Please tell a good friend Bush that the Swedish tree will be fellen. Boom! Och det, så jag tror på samma sätt som att de här obeliskerna också eh, restes också ungefär samtidigt runt mordplatsen. Att det här är inga tillfälligheter utan det är del i, um, ja, med att de, mer eller mindre att de hyllar liksom det de har gjort. Men att bara, de ser väl väldigt, vad ska man säga, felplacerade ut i relation till det som finns runt omkring. De här finns ju på flera platser i hela världen. De här obeliskerna, jag går förbi dem ofta när jag ska ner på Tunnelgatan. Ja, jag det, tycker de är helt felplacerade. Ja, de är fullständigt... Men, men grejen är, jag vet fortfarande inte riktigt varför de står där. Jag kan bara säga att jag, jag vet att de är kopplade till mordet. Mm. Det var jag som, på, jag som hittade dem först. Alltså. Jag menar, de stod ju där, men jag såg dem inte. Jag var helt blind. Jag stod och lutade mig mm. mot dem. Jag var ju där hundratals gånger på mordplatsen där. Och sen var det när jag började se de här obeliskerna på andra mordplatser runt omkring i världen, där när de har gjort det inom ett år, pum, så kommer den, dyker en så där diskret upp, en obelisk eller en pyramid, där eh, där det nästan är som ett, ett visidkort. Det är nästan alltid ett år efter, ungefär hundra meter från där det hände. Det är skret, du vet, de har någon sån här arkitekttävling och and the winner is boom. Och så är det obelisken, and the winner is boom. Så, här, så att man fattar inte att det hör ihop. Men precis som du säger, varför den här obelisken som är närmast moplatsen, det är fem obelisker sammanlagt, mm. Två stycken som jag inte förstår, det är två stycken som är som en in... Alltså de står på varsin sida av Luntmakargatan, infarten där, som är strax vid Socialdemokraternas högkvarter, där deras fasad också, det är det enda huset som jag vet i hela Stockholm som har en svartvit rutig fasad, precis som frimurarna. Alltså, jag kan... Jag bara påpeka, jag vet inte om det är en tillfällighet, men där och sen precis bredvid där är entrén in till Luntmakargatan. Och de, alltså längs den gatan, ligger det saker och ting som jag inte tror vi är medvetna om. Också på, under gatuplan där är också grejer som jag kan komma tillbaka till. Men i alla fall, du har Bonnierhuset, du har mm. Tulehuset som sen blev Skandia. Du har andra eh, företag också som det är en märklig gata, alltså. Den, den är liten, diskret och märklig. Varför är det som en entré, som en inkörsport där med obelisker in till den gatan? Om det inte är av en anledning. Jag är väldigt intresserad om folk där ute, om det är någon som vet något. Jag skulle vara väldigt glad för att få lite mer hjälp. Här. Men den som står vid mordplatsen, den står helt fel vad gäller symmetri, mm. vad gäller allt möjligt. Men, om du står på mordplatsen och du tittar på folk, så kommer folk och så säger folk, titta här blev han mördad. De tittar på den här plaketten i, på trottoaren och så säger folk, jaha, och vad, sen, vad hände sen? Jo, mördaren sprang iväg och så pekar de mot trappan. Vad de pekar på varje gång är obelisken. Precis varje gång så pekar de på obelisken som står ut från hörnet och bara, wow! Det är på samma sätt, skulle jag nästan vilja påstå, som när de hade Som när, efter att eh, Abraham Lincoln blev mördad så satte de en staty av honom rakt också, mitt mitt emot... Eh, um, ja, och samma där också med Gustav III, Det där var också en obelisk som reste sig efter mordet på Gustav III, Det stod rakt utanför slottet och mitt emot eh, den... Eh, den tomten där mordet plan planeras, vilket jag, om jag minns rätt är exakt där Grand Hotel ligger. Om du tittar på trottoaren mm. utanför Grand Hotel så är det svartvitt. Eh, på själva trottoaren så har du frimurarmönstret där. Det är så mycket symbolik som vi inte ser i vanliga fall. Det är helt osynligt. Ja, det är helt osynligt. Mm -hmm. Och sen när du börjar se det så bara, men herregud alltså. Mm. Så i alla fall, Mm. Sen har vi då eh, Sydafrikaspåret, väldigt intressant för att det är nu, i början när det dök upp då tänkte jag, men vad är det här för svammel? Det här är ju helt konstigt. Men sen ju mer du börjar, man börjar lägga ihop eh, bitarna, då passar det in exakt ihop med det andra. En som är duktig Och, på så, politik, det är Sten Flygare också, han har ju skrivit en bok om det här också. Ja, men grejen var ju det att han, han bodde på samma hotell som Eugen de Kock som, som var bara några få hus från från där Palme bodde. Så det var ju bara, han blev lite skrämd av den här personen för att han hade så stilig blick men urkände kock som var chef för en dödsskvadron i, i Sydafrika. Där Craig Williamson jobbade, de jobbade tillsammans både i Wrakflass och Daisy Farm. Han, Craig Williamson var där under mordnatten och var del av och organiserade hela, om jag har rätt bodde på Wallingatan 34 i, i EPAs eh, lokaler där under natten, flög sen till Göteborg där folk såg honom ombord på flygplanet och sen eh, på flygplatsen i Göteborg så blev han mött av diskreta män, män i antingen uniform eller, men han leddes ut i en, sid, en sidogång i alla fall, inte där de vanliga passagerarna gick och sen borta. Sen helt plötsligt dyker han upp ner i Sydafrika och häl, eh, hälsar som en hjälte. Men urkände Kock i alla fall hade väldigt tjocka glasögon. Och han, hade en, han började se ganska dåligt. Eller? Så han hade den här stirrande blicken och lite svårt att se på avstånd. Men jag såg på honom. Mm, mm, mm. Extremt brutal kille, man som sen dömdes till 212 år i fängelse. Och där Tommy Lindström åkte ner och Rickard Aschberg äh, åkte ner och råkade på något märkligt sätt klara att komma in i super, super duper säkert fängelse, trots att eh, Tom Lindström hade blivit av med sin polislegitimation eh, och licens, hela den här grejen, för att han hade varit eh, kriminell. Eh, så lyckades han ta sig in där och Eugen eh, de som fram till dess hade namnet på mördaren på en liten lapp. Och då när, när Tommy kom så tappade han bort lappen. Så illa det kan bli. Och sen hade han inget minne av vad som stod mm. på den här lappen. Det var ju sån otur, så när Ölvebro och de andra äntligen kom efter att Sveriges samtliga medier hade satt en eldkastare under arslet på kära här Ölvebro, då åkte de ner. Trots att eu de Kock under rättegången hade pratat om att Craig Williamson var, var bakom Palmemordet. Alltså resten av världen reagerade, med palmutredningen Nej, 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 nej. Och sen åker de ner. Sen åker de ner. Men då hade de ju tappat bort lappen. Så det mm. namnet, det fick de inte. Så när Ölvebro kommer tillbaka då, så frågar man sig, hur gick det i, i Sydafrika? Och då säger Ölvebro så här på TV, SVT, Aktuellt, han säger, ja, de hade ju fina naturparker. Mm. Alltså, väck mig, väck mig, vad i helvete. Det roligaste okay, också, Olle, det är ju att Polisen utreder ju alltid sig själv fast de inte borde göra det. Även om de har en annan granskningskommission så finns de ju alltid med någonstans och styr hela utvecklingen. Alltså, du, det, vad jag älskar så är det ju STIL som att de sätter dit en individ som har en Ölvebro. IQ, inte överdrivet. Men han såg ut som en svärmoström Så han var ju perfekt, han såg bra ut i tv. Men den var inte speciellt snabb här. Hans jobb var bara, du får inte reda på någonting, du får bara reda på vad du ska undvika att prata om. Så han sitter ju och det hoppar ju grodor. Och, alltså, det är ju underbart för en sån som mig att bara, men herregud, det där var ju en sån djävulsk lögn alltså. Och sen, du vet, de säger så här i streptis så var det så här att ja, det var någonstans mellan 50 och 200 observationer av walkie-talkies de här dagarna runt det. Det är inte lite alltså. Det är inte lite. Alla har blivit bortförklarade. Och då, då så säger de så här, men ja, hur ser du på det här, kära herr Ölvebro? Hur ser du på alla de här observationerna? Och då säger Ölvebro, ja men det är ju inga, inga observationer gjorda ute i förorterna. En gång till. Ja, och det bevisar då att det inte kunde ha med mordet att göra. Ja, Okej, okay. så om någon, en attentatsgrupp då, inte rör sig i förorterna utan istället rör sig runt det tilltänkta offret, borde inte det vara någon form av koppling? Nej, det var det tydligen inte. Får jag fråga dig ja. bara lite snabbt Är det någon skillnad, tycker du, på smartheten hos Hans Holmér och Ölvebro? Ja. Ja, ja, ja. Håll med dig på en... Han är ju med, men han hamnade ju i en madrömslig situation där han försökte på något sätt att slingra sig ur och ta sig levande ur också. För det var ju därför han, också, han, han var tvungen att ha livvakter och grejer, för att de gjorde verkligen den här attentatsgruppen väldigt upprörda. Men det är vissa saker jag fortfarande inte förstår. Men, men Holmér är en smart individ, mm. det är inget snack om saken. Det men det är, han är också en... Också, ja. som har Ja, men helt tala. säkert. Mm. Nej, men jag pratar ikumo... Vad heter mm. det? Äh, Fiskmås, vad gäller mm. Ölvebro. Inget mm. personligt, men jag menar, se hans... Och det är därför också som han tog det uppdraget, tror jag, för alla andra så det där gör jag inte, det där gör jag inte alls. Det är, Så att... Nej, för det är inte lätt att, se, att bli inkallad i tv-studio. Du har Lars Borgnäs som en mm. bullterrier. Som, som har du något att dölja? Och, och Borgnäs på den tiden stod framför dig. Jag, menar, jag hade ju bara... Och det är samma med Ölvebro. Och, och Anders Helin är ju en annan. Där har du en Anders Helin som var eh, palmoklagare. Det var ju en intelligent människa, men han blåjög ju något så... Du ser det, han får frågan. Så sitter han där bara, för att hur ska jag kunna svara på det? Och då kan han inte svara på det. Och då säger han något sådär, dagboken, ja, det är olyckligt att den försvann. Så tycker du att det är, är, det, är det, nej det är inte bra. Så har ni kollat? Nej det har jag inte. Så ska ni kolla? Inga kommentarer. jag har inga, du vet så här. Det är, så, det är bara två miljarder svenska skattekronor. Jag vill bara påpeka två, mm miljarder svenska skattkronor som har gått till ett gäng som enbart har haft till uppgift att mörka, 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 mörka mörka, mörka mm. det här. Det är för jävligt. Det är för jävligt. Och att svensk... Det är därför jag, jag blir verkligen glad nu här på sistone när individer som du och andra börjar uppmärksamma det här fallet. Det är bara, vad är det, snart 40 år sedan det hände. Minuter. Det är, det är dags alltså. Mm. I alla fall. nästa är under attack, heter det. Det är alla möjliga grejer som händer och attacker och Carl som blir drogad och nedsövd med gas i på ambassaden i Paris och bombhot och grejer. Alla möjliga grejer som folk inte är medvetna om vad som hände under året efter mordet. Det var ett himla håll igång alltså, på sätt och vis också för att den här gruppen av någon anledning jag tror inte att de fick betalt. Alltså, någonting hände där som inte jag är medveten om. Men de som, som hade utfört eh, sydafrika-delen, om man säger så, i blåsningen, om du kommer ihåg hela den här svängen, mm. Om någon anledning var de väldigt förbannade och försökte slå tillbaka. Och det är där det är helt plötsligt, så jag vet inte hur många svenska politiker som har livat. Det hade de inte efter Palmemordet när de borde haft livvakt. Helt plötsligt nu, livvakter, livvakter överallt. Och, uh, vad heter han? Holger Romander, polischefen, han säger att ja, det är ett hot. Det är vi, vi vet vem de är, men vi är verkligen, det här är verkligen ett hot, Dagens Nyheter. Och sen så har du Oskarshamnskraschen när John-Olle Persson och det är den största inrikesflygolyckan i svensk historia, där John-Olle och flera andra då Uh, stendörr i den här påstådda uh, olyckan som inte alls var en olycka utan planet blev saboterat. Och jag har brev från Abdul Qasem där han säger också att jag var del i gruppen också som mm. sprängde det här planet i luften. Vakna upp, vakna upp. Jag har ju Och, intervjuat den uh, mannen som har ägt det flygbolaget. Jag kommer att göra en Jan med honom. Yep. Ja, det, mm. jag hoppas du hälsar det. John-Olle är en väldigt fin man. Nej, inte Jon olof olof heter han, John-Olof Holmström. Han, där är ännu en människa som fick sitt liv och karriär och flygbolag och allt kraschat på grund av att helt plötsligt blev de anklagade för att det var deras fel. För att de hade placerat, ja det var två feta gubbar som satt på fel sida av planet och så hade de inte balanserat med resväskan. Och därför så ju, när planet går in för landning så plötsligt gör det så att jag kraschar ner och bara tar eld direkt. Tror du inte att man hade märkt under flygningen om 15 feta individer och, och 10 väldigt eh, lättviktade på den sidan, så planet hade gått så här. Tror inte man hade sagt då att vänta lite, vi kanske kan omfördela lastet lite. Nej, utan just ner, inför landningen så helt plötsligt stegrade det och alla dör ombord. Jag har snackat med ganska många piloter i på sistone. Och de säger att vi piloter, vi har full koll på hur planet är lastat, där kan man inte göra några fel, inte på det sättet som skedde i det, det är det jag menar, det här det är liksom sunt bondförnuft, det är vad jag försöker leva efter. Mm. Det här stämmer inte. Och så tillsätter de då folk från... Det var ju till och med, de tillsatte en kommission efter den där olyckan. Det är samma individer som har suttit med i andra kommissioner. allt från mörka... på mörkläggning Det är mörkning och de, nästan alla av dem är frimurar när man ser i bakgrunden. Som de Nej, det har inte. by the balls. Så att de... Och den, det blev ju avskrivet det där också. Ja, det var olyckan Sen har vi det här handskrivna brevet från äh, mördaren. Det I väldigt stor detalj alltså, mycket intressant brev. Som jag inte, jag, det var de, under flera år så tyckte jag att det här är bara blah blah, bla. Tills jag började få upp, tills jag började få en bättre helhetsbild. Och sen när jag väl började se det så började jag följa det här brevet som han beskriver. Och jag har hittat ställen där han bytte flyktbilar. Där Alltihop stämmer. Och var han höll sig gömd och var han dit. Alltihop stämmer. Och så säger de det är Viktor Gunnarsson som skriver det här brevet. Alltså han skriver här att han var del av en mordkomplott. Han beskriver vissa av de andra, de har olika nationaliteter, vilka bilar de körde i. Det var olika team, walkie-talkie teams, hur de bevakade vad de körde. Hur de... Och så säger de att det är Viktor Gunnarsson som skulle vara en ensam. Det, är så... det finns ingen logik i min värld överhuvudtaget. Men i alla fall, sen har vi då vilda spekulationer. Där kommer mitt kapitel där jag säger, okej okay, fine, här är allt jag har presenterat. Hur får vi ihop det här? Det här är, går det att få ihop. Har det här med varandra att göra? Och det är där det jag kommer in på, är det möjligt ens att det skulle kunna vara två olika grejer? För det är det som helt plötsligt har fått mig att få alla, alla pusselbitar passa plötsligt. För saker och ting händer nästan alltid av en anledning. Det är liksom, Givetvis finns slumpen där också, men när folk agerar på ett medvetet sätt, även om det kan se konstigt ut för mig, så brukar det finnas en anledning. Så vad är anledningen? Varför gjorde de så? Varför gjorde de så? Varför där? Där? Och helt plötsligt, när man börjar se den här dubbla planen, det är där som alltihop lägger sig på plats. Så jag har ett kapitel där och jag säger, det här är vilda spekulationer, jag skjuter till höger och till vänster, men det jag lägger fram är hela den här eh, med två olika och HIV och, och det. Den här boken skrev jag färdig 2005, så det är därför det har ju tillkommit en massa extra. I alla fall, sen har jag ett kapitel med otroliga eh, kopplingar till Kennedy-mordet, till och med folk som var på plats i Dili när han sköts, som sen var i del uh, av att försöka värva mördare i Sverige. Kenneth Nelberg, Nell uh, du har uh, Ivan uh, von, von, Birchen. Ja, von Birchen. Han, den mannen, Charles... Uh, uh, Charles, uh, vad fan är det? På var han heter Nej, inte Charles Rogers. I alla fall, han hade... Han är... Det är han som står framför limousinen när, när Kennedy kommer bredvid paraplymannen, den här mannen som... går det in, det han, mm. han står till höger, han tar ett steg ut i gatan och liksom försöker nästan, uh, du vet, få den att sakta ner lite. Det är han, Felipe Vidal Santiago, som gick, uh, han, hans kodnamn var Charles Morgan, och det är han som sen försöker värva Ivan uh, von Birchen, 25 års, hur många år senare, i Stockholm under 1985 för att, uh, att ha hjälpt Palme. Men Ivan var bara en av ett flertal. Kenneth Neilberg var en annan. Uh, mm. där den som försökte välja Kenneth Neilberg att mörda Palme var Milan Heidenreich som var en av Tommy Lindströms, chefen för Rikskriminalens, informatörer, hemliga informatörer. Och sen dör han i en bilolycka. Jag kan Hejdå. bara säga att jag försöker hela tiden få tag i Ivan från Birchen. Jag har försökt jaga honom nu under tag och så och ringa. Han brukar, och... Inte ha, han brukar inte vara den som gömmer sig och han pratar till allt och alla. Mm, så men det borde inte vara svårt. Var svårt. Nu. Jag har provat. <laughs> ja, hälsa från mig på det sättet. Ja, det ska jag ha. I alla fall så har jag också kopplingen till John Lennon-mordet också. Som, hur, de kopplingarna, det, det är så många olika som, saker som är kopplade ihop. Alltså. Och sen så... Jag visar också alla som jag vet var involverade i Kennedy-mordet med namn och bild. Och mm. sen har vi ett kapitel om MS Estonia, hela den biten som hur det kopplar hit och dit och mm. Mm. också vilka krafter som låg bakom. Ja, jag kan det bara säga att extremt... jag mådde fruktansvärt dåligt efter att ha läst det avsnittet. Jag bara kände att kan det här verkligen vara så? Ja. Fruktansvärt, ja, Thomas, kan... vilket kapitel du har skrivit. Man, man, alltså, man, alltså, man blir mörkare på riktigt. Ja, vad kan jag säga? Mm. Ja, det, när man tänker på hur många människoliv som, har, som liksom har dels mördats, det var mord den här natten, alla de här människorna som, som dog. Och sen alla familjer, alla tragedier runt omkring det här och, och sörjande vänner. och it, Jag tror inte det är många familjer i Sverige som inte blev nästan personligt berörda, alltså nästan alla släkter i Sverige. Och sen har du Estland och du har Litauen och du har mm. alla möjliga. Och alltihop på grund av de här idioterna som än en gång var det... Men det är också ett superkomplext fall alltså. Superkomplext fall med fler, flera olika grejer som händer samtidigt, som inte har med varandra att göra, men som gör att slutresultatet blir väldigt förvirrande. Så det var den boken. Jag kan bara säga en Sen sak eh, Ola här. Eh, Åsa Majorberg har jag gjort en hel del intervjuer med mig om MS Estonia. Hennes far var ju ombord mm. och han mm. hade ju kaptenstitel. Och han var inte en av de som styrde båten den kvällen. Han skulle bara hjälpa till med lotsningen för två stycken personer som skulle utbildas och för godkänta. Hennes historia är väldigt, väldigt eh, rörande också. Och koppla ja. det till din bok och det här stora avsnittet om Estonia, det gör, det, vem som helst med mörkad. Ja, ja, vad kan jag säga? Ja. Mm. Det är välkommen in i den här, det är en mörk, mörk, väldigt brutal värld. där några få makthungriga idioter, psykopater, vapenhandlare, knallkanglare pedofiler, alla möjliga i det här. Så, som sen påverkar miljoner, miljoner människor runt omkring i världen på ett negativt sätt. Alltså. Men det är samma, vi, jag kommer hela tiden tillbaka till samma maktkoncentration och det är inte okej okay alltså. Det är inte okej okay. och det är där också i det här nätverket där nu eh, så kallade politiska ledare i Sverige och många andra länder, de är direkt kopplade till det här nätverket. Så vad vi tittar på om du tittar på en trevlig individ som Carl Bildt, som är duktig på att säga saker, det är en smart individ. Han, det är en supergangster. Det är en supergangster. Du kan tuta och pipa eller skriva under att du inte står för vad dina gäster säger. Jag står 100%. procent. Det är en supergangster som har varit involverad i massmord på ett flertal ställen i Bosnien, i, i Etiopien. Här nere. Alltså, som är också väldigt kraftfull individ i hela The New World Order-agendan, har stått och pratat väldigt öppet om det. Du har Mona Salin som väldigt, väldigt medvetet har varit del av mörkläggningen av Estonia. fullständig del i det hela. Ines Usman, en svag individ som inte menar något illa, men som sattes på en position där hon satt och usch, jag undrar inte mm. henne den positionen. Hon var också med på Bilderberg-mötet där hon garanterat blev hotad på något sätt för att, att, att göra det här. Men de andra är på ett helt annat plan alltså. Michael Damberg har du också, han ska vi inte glömma i det här fallet när det gäller Estonia. Nu i alla fall, det var presentationen av min lilla bok här, så jag kan bara säga att, mm. att det, om jag säger saker och det visar sig att det inte stämmer, då är det för att mitt minne att jag har missat någon detalj, vilket jag oftast inte brukar göra. Men mm. i alla fall, det som står i boken, det står jag 100% för. Så om jag säger något fel, mm. titta i boken, om det står något där, då jag tar 100% ansvar för eh, om det, vad det än är där. Mm. Okej, okay? mm. så... Yes. En fråga, man beställer din bok på Bokus.com eller Adlibres, eller var, var får man tag i din bok någonstans? Eller Amazon, eh, Amazon, jag vet inte riktigt hur det funkar i Sverige, mm. Amazon. men sen det finns också en del eh, på biblioteket, givetvis, jag är tacksam om folk köper boken. Det är så här folk säger, han, han, han har skrivit den här för att tjäna pengar. Jag säger välkommen till min värld, det är årtionden av jobb. Och försäljningen, om inte du kommer från Bonnier eller heter Leif GW Persson eller Jan Geo som del av maktens dörrvakter, då är det inte lätt alltså. Så att eh, det är också, jag, jag har bett folk om att skriva kommentarer på Amazon, det är fem kommentarer. Det, det är som om att de tar bort de kommentarerna. Mm. Och en av dem är en sydafrikansk agent som jag nämner i boken, Nigel Barnett, som till och med säger, det han är han den som säger, den här boken kan man inte lita på, det är bara skit. Ja men vad bra då, för att jag bland annat pekar ut dig i boken, så det kan jag ju tycka är lite intressant. <laughs> okay. Försöker de här människorna inte stämma dig? Jag menar om man tittar på en del eh, i, i palmutredningen här är det människor som beskylls för att ha varit med på budgeten men det är inga rättegångar. Det var två poliser för, för många år sedan som blev beskyllda, jag tror det var om det var i kanske eller något liknande. Och, Och det blev rättegång av det. Och de två poliserna som blev så att säga, omnämnda för att vara med i, i mordet på UFP Palme, de fick skadestånd. Det är det jag kommer det, ihåg, det, det, är, enda. det är Leif Tell och Thomas Pils, du pratar om båda ja. två igenkända som en som var i Tokyman, också på buss 43 och den andra som grannman. Det här det är två basebollpoliser och exakt som du säger här, det var Lars Krantz som pekade ut dem och också Olle från Proletären och man vänder på det. Det är det, det, det här. Det, ja, så att helt plötsligt den som står för sanningen och säger gud vi måste reda ut, de stäms. Mm. De, stäms. Eh, de skrev en bok som heter Polisspåret, en vit bok har jag för mig den heter, eh, Proletären. Superbra bok, väldigt bra bok. Jag kan verkligen rekommendera den om den finns kvar. Jag är svårt att tro det. Men i alla fall, Fritz G. Pettersson, som var som var liksom ledare för privatspanarna. Det var han som samlade ihop oss. Han i alla fall, han gick till polisen en dag och sa, jag vill lämna in en anmälan om delaktighet i mord. Jag polisanmäler här med Leif Tell och Thomas Pils. De här två jag vill lämna in, han, skrev, han hade skrivit alltihop. Polisen vägrade ta emot den. Polisen vägrar att ta emot den här anmälan. Istället så kallades Fritz till en psykiatrisk eh, undersökning som han vägrar att gå på. Alltså, det är rena sovjetmetoderna, det har ju funnits sådana grejer i Sverige också. Eh, I början på 1900-talet. Var du med makten så kunde de komma och hämta dig och sätta dig på Beckomberga till exempel. Liknande. Mm. Men Thomas, Thomas. nu jag ditt, säger jag så här Det är fortfarande igång, tro det eller ej, det är fortfarande igång. Ser du, ser ja, du, jag, du. jag har folk som sitter... Det, här, det, alltså det är bara att de har kört lite snyggare. Och det är lite mer polerat och sen så det är samma metoder. alltså Det är, det är läskiga områden att ge sig in i. Men vet du vad, låt mm. oss ta några frågor här. Jag sitter ja. och... Hur, hur länge vill du vara kvar? För eh, jag har en hel del frågor. Om hur länge du orkar du? En... Ja, jag orkar. Det är bara att eh, jag, jag har gäster här. Det... Okej. Okay. <laughs> Men då, då jag kör. vill gärna... Då ska, då ska vi kör, vi gör, vi kör en, så... en timme till eller något en timme till eller något. Sen tänkte jag att för de som sitter och tittar på det här programmet så kommer du och jag göra en specialare om Estonia också. Eh, när vi får tid. Eh, för det kommer nog att ta en stund att gå igenom Estonia. Mm. Mm. Så att idag tar vi då frågorna på eh, Palmemordet och palmutredningen. Och även en del frågor som, kommer, eh, eh, som du har eh, diskuterat med Michael McLean under det här med barn till fäder från eh, Militära hemliga organisationer. Där kommer några frågor också. Vi ska, vi ska få första frågan här. Vem är Abdul Kassim? Abdul Kassim, ja, ja. mm. han, han är den i motteamet som är kopplad ihop med eh, blåsningen. Om, jag, jag måste hänvisa folk om inte de har sett eh, maratongrejen, för mm. det är väldigt komplext. Men det var han som avlossade skottet i ryggen på den personen som utgav sig för att vara Olof Palme. Han, det här är inte hans riktiga namn. Jag vet hans riktiga namn. Efter alla år har jag lyckats spåra honom. Han lever såvitt jag vet fortfarande i USA. Eh, nu eh, på ett av de här... Eh, eh, Like, jag vet inte ens vad man heter, men det är som inhägnade bostadsområden vid en golfbana. Där han lever ett, eh, han är entreprenör och det, men det går inte speciellt bra för honom, men han lever ett tillbakadraget liv, lugnt och stilla. Han har dragit sig ur hela den här biten. Han kom, eh, så vitt jag vet, det är väldigt svårt när man kommer in i den här världen av eh, professionella yrkesmördare, men så vitt jag vet så var han Eventuellt kurd, där han, hans familj råkade väldigt illa ut. i de här. Jag tror att stora delar av hans familj mördades och han blev väldigt menar, psykiskt misshandlad eller störd av det här. Han sen på något sätt kom till Iran där han tränades, av, där han utbildades av Savak, Shans hemliga polis och visade sig vara väldigt duktig på att ha ihjäl folk. Det är en väldigt eh, disciplinerad man, eh, troende. Eh, väldigt, eh, han har också hög etik, vilket ju kan tyckas märkligt, men innan det här, innanför den här världen av yrkesmördare så finns det monster och sen finns det andra som, som gör det av med höga ideal och, och jag upplever att han är en sån person. Jag försvarar absolut inte hans handling, men jag ser efteråt hans sätt att försöka hjälpa Christer Pettersson och andra genom att skriva de här breven under åren som följde där under Christer P. Det tyder på att hans etik är på ett annat plan. Att han, han tyckte det var förjävligt vad som hände. Mm. Jag, jag kan inte svara så mycket mer detal detaljerat om honom. Nej. Den som ställer frågan heter Peter. Nu kommer vi till Penny Lane kallar hon sig för. Eh, Ole fick mig att vakna upp angående psyop. Plötsligt blev allt klart och numera har jag nya ögon att se med. Dessutom en helt underbar människa som strålar. Varmt tack skriver Penny Lane. <laughs> tack för det. Det var ju Och så har vi Margareta Jung. Hon skriver del två, var hittar man den hos dig någonstans? Vi har gjort en del 1 om eh, eh, Palmemordet. Mm. Och sen, ja, den, den. Ja, dels så var det ju att, eh, du har, så, om jag minns rätt så var det problem för dig att ladda upp den. Att den Nej, jag laddade upp, men den låg som bort den. Ja, som det blir. Eh, så det är, det är underbart att ettan finns kvar i alla vi, vi fall. Vila, eller jag bad dig åtminstone lägga in länkar som länkade till min hemsida, yep. där den finns på min hemsida. Mm. Så där har jag lagt så att du, alla delar finns där. Samma också med de intervjuerna mm. som vi har gjort tillsammans med Michael McLean, de finns också där. Så det är lightonconspiracies.com eller damaguard.com. Mm. Och där, och sen finns de inte i slideshowen längre för att det, de försvinner efter ett tag. Då finns de på medlemsområdet. Så, och där är det mer än 1100 av mina andra intervjuer också i alla möjliga olika områden. Mm. Men den del två som vi har gjort tillsammans som inte vi fick behålla på YouTube, den ligger hos dig nu. Och det är bara att ja, de... mm. ja, ja. ja, men den stängs ner där också. Jag, det är riktigt irriterande. Alltså jag får gå in och, och fixa till. Så helt plötsligt startar inte videon igen eller den stannar och då får jag ladda upp den. Man kan ju misstänka att det är någon som tycker att det är inte är så bra att det här kommer ut. Men, eller så är det bara tekniska fel, vem vet? Mm -hmm. Tekniska fel, ja, just det. Eh, Patrik Larsson skriver så här, skulle det vara intressant med en jämförelse med Klas Hedbergs bok eller föreläsningar och även Lena Anderssons bok Koriferna. Tack för intressant innehåll. Ja, jag håller med. Eh, Lenas bok har jag tyvärr inte läst. Eh, mm. Jag menar, jag, jag bor inte i Sverige, har inte gjort på många, många år. Jag skulle jättegärna vilja läsa den. Vad det gäller Klas eh, så är det, jag är, eh, Klas kom ju stil. Jag började intressera mig direkt över mordet. Jag tror Klas kom igång. Jag vet inte, men min, min bok kom ut 2005, 2000, nej vad säger jag, 2005. Mm. Och hans kom ju eh, 2000, 15, kanske 16, inte vet jag, 17. Jag träffade Claes första gången när jag var i turné, eh, på turné i Sverige och föreläste om Palmemordet. Och då stod, var han i publiken och bara eh, verkligen bekräftade vissa saker som jag sa. För när jag pratade om, om Palmemordet och det här just med HIV och det, alltså i, i början, det var ju så här att jag brukade få liksom, två, tre timmar bara för att bygga en... en en, tro, en grund av trovärdighet för att det var inte helt lätt att lägga fram de här grejerna. Och då var Claes där och backade mig. Och sen så har han gjort den här boken, för han har ju lagt ner ett gigantiskt jobb. Och vad, vad Claes verkligen, där jag applåderar Claes, är att det är han som har öppnat dörrarna på vid gavel för möjligheten att det här skulle vara ett teatermord. Det har vi Claes att tacka för. Han har pushat igenom med en murbräcka där andra, för det är absolut inte, den absolut första som la fram det här var en författare som hette Sven Wernström som skrev eh, en bok som heter Mordet, en, rövar, en rövarhistoria. Som är som en, den, den finns på biblioteken men bland barnböckerna har de kategoriserat den. Men den beskriver Palmemordet på ett väldigt intressant sätt, fast det handlar inte om Palmemordet officiellt, utan det är en bananrepublik där diktatorn tas om hand men om man bara ändrar namnen, du har Pils och så där, de här två poliserna vi pratade om tidigare, du har Kristina Jutterström, du har alla möjliga, Olof Palme, du har Christer Petsson allihopa är där liksom, eller, eller den som utförde mot, om du bara ändrar namnen på dem så bara wow! Och där var det, där, det var första gången jag fick upp tanken på att det ens fanns en möjlighet att det där inte var på riktigt. Mordet en rövarhistoria. Jag sökte upp Sven Wernström, jag hittade honom någon någonstans på bibliotek och han sa hej och ho. Och sen så sa jag vad jag höll på med, då såg han livrädd ut och bara, han signerade min bok och försvann. Puff! Borta var han. För att, eh, också för att han, tror jag, var medveten. Han var ju så vitt jag vet högt uppsatt socialdemokrat på den tiden. Så han kom ju från insidan av, inblicken i den här maktstrukturen eh, som jag inte hade en aning om på den tiden. Så, så jag tror när jag började berätta om vad jag höll på med, då kände han hej och hoj, I'm out. Så han bara försvann. Sen så har ju, efter att min bok kom ut, sen är det en som heter Olof Lilje... Liljegren. Ja, han i alla fall jobbade nära Carl Lidbom på mm. ambassaden i Paris när det hände. Och uh, började märka, han var, ju, han var jurist. Uh, och som sagt jobbade nära, nära Carl Lidbom och bara märkte att det är så mycket som inte stämmer runt det han säger, hur han uppför sig. Mm. Han var där runt mordet och, och det gjorde att han började nysta upp det här. Och där han också, han har gjort en tunn liten bok, väldigt intressant, som beskriver exakt samma sak, att det var ett iscensatt mord. Sen är det, är det någon mer som har skrivit om det? Jag vet inte. tjuven just om det här tematet. Det är möjligt att det är en i så fall, jag ber om ursäkt om jag har glömt bort den. Men... Eh, ja, och sen kom Klas där och bara körde en murbräcka in och bara på. Så här, fantastiskt, fantastiskt. Det finns dock eh, att teatermordet, ja. Hur det utfördes, där skiljer våra versioner sig helt och hållet, mm. Så vitt jag vet. För att den här andra delen av mordet, NATO-delen, har inte han med överhuvudtaget? Också hur det utfördes, vi ser på det helt olika. Och vem som egentligen utför det, vi ser på det helt olika. Jag kan bara säga, jag tror på min version, han tror på sin version. En av oss, eventuellt så kan det vara så att, att sanningen är någonstans i mitten. Så att ja, jag kan bara säga, jag har gjort mitt absolut yttersta och jag applåderar hans ansträngningar. Och jag tackar honom verkligen för att han har öppnat upp det, för nu är det, nu är teatermodet, det är liksom inte, du kan bara, ja, jaha, var det ett Det är många som frågar mig, det gjorde de inte förut, utan när jag började prata, då att de som fågelholkar och bara, men nu tror jag att det har slagit över här. Mm. Så att, yep. Då tar vi nästa fråga. Hans frågar, en sak som blivit en diskussion på senare tid är om det är verkligen Lisbet Palme som lämnar polisbilen på Sabbakuten. Många hävdar att det är Mårtens flickvän som är på bilden. Plus att man diskuterar vem som sitter i passagerarsätet fram med vit pälskrage. Tydligen ska detta vara Mårten. Finns det någon annan bild eller vittne som säger att Mårten och hans flickvän kom i en polisbil eller i en vanlig personbil? Okej, okay, det här är, alltså här är vi också, det här är något som har kommit upp nu. Nej, det, det kom igång runt 1987 tror jag, de här bilderna. Det var en pressfotograf som tog dem när den här polisbilen stannade och släppte ut någon. Vem den personen är, är väldigt svårt att se, för bilden är tagen bakifrån. Den fotografen själv påstod att det var Lisbeth Palme. Ingrid Klerin, som, som mortens flickvän hette, hon var inte där överhuvudtaget, såvitt jag vet. Hon, det, hon har aldrig nämnt Det är nu, helt plötsligt, så dyker det här upp med, med kära eh, Ingrid här, att det skulle vara hon. Aldrig hört. Hon var ju mycket yngre också än, än den här kvinnan. Det, de var ju liksom, vad var de? I 20-årsåldern, har jag för mig. Mm. Om de, du vet, det här är ju en, en kvinna, medelålders kvinna, som rusar in. Och det här, det har varit mycket, väldigt mycket runt den här bilden, just för att det är en annan kappa som hon har än den som eh, personen, eller den kappan som läggs fram sen med kulhål i. Mm. Den kappan också, det är väldigt mycket konstiga grejer runt en kappa. Den, <klipp> eh, vi har... Dalgren, Texas Dahlgren, som var, var chaufför åt, och livvakt åt Hans med, som körde Holmér förbi motplatsen, sju minuter efter skotten, trots att han officiellt var i Borlänge. Han säger att han sedan körde runt med den här kvällen och att de plockade upp en kvinna som sedan lämnade en jacka i bilen när hon hoppar av. Det är den här jackan som hela... Det Men vad gäller Lisbet, och de här ambulanserna, så är det fortfarande alltså ett mysterium. När kom de? Vilka plockade, eh, vilka plockade eh, så kallade Olof? Vem var det som hoppade ombord? Min Kenneth Lavrell så hoppade. hoppat ombord i den ena, den andra. Folk som var där har bara sett en ambulans, officiellt fanns det två. Det är det här, hela det här som, som bröderna Puttianens bok handlar om bland annat två ambulanser och tiderna och uttider och instämplade tider. Och, det är fullständigt märkligt alltså. Mm. Det, är, det är ett jättemysterium vad som egentligen för sig gick där. Så att... Eh, eh, där, på tal om det här med hur folk helt plötsligt eh, umgås med kungafamiljen. Vi har Ingrid Klerin som var eh, flickvän till Mårten. Alltså helt plötsligt så... Hennes pappa har påståtts vara involverad i eh, den här, de här Bofors eh, vapenaffärerna där. Jag vet inte om det stämmer, men det har påståtts att han var involverad där. Och sen är hon ihop med Mårten här. Och sen efter det så bara tjofadderittan hej, och plötsligt så är hon, hon har bytt namn, här, efternamn nu, så är det bilder på henne och kungafamiljen som går runt och eh, hon är in, väldigt stor inom fastighetsbranschen och jag tror att hon blev Alltså, jag, jag, jag kan bara säga att folk som har del, någon del i sådana här stora komplexa grejer har en vana att deras karriär plötsligt går ut. Wow. Jag, jag vill inte peka på Ingrid som delaktig i det här, jag, jag, jag kan bara säga att såvitt jag vet och utifrån vad den här fotografen sa, som flera av privatspanarna pratade om, för det, den här bilden kom ju ut direkt, jag menar, den här var publicerad första mars eller andra mars eller något sånt här. där. Han sa det var Lisbeth Så jag kan bara säga att han sa det var Lisbeth, det var han som stod där. Vad kan jag säga? Och sen har man det här, vem sitter i framgången, Grejen är, vad var den här bilen för? För att hon hoppade officiellt in i ambulansen och åkte med. Ambulansen kommer fram sex minuter för sent eller fem minuter för sent. De säger att de kunde inte hitta sjukhuset, det var den officiella storyn. De, de kunde inte hitta det. Så någonstans, någonting har hänt i ambulansen, så den har stannat, blivit fördröjd och sen så kommer Lisbeth fram till sjukhuset i en polisbil. Vad har hänt? Någonting längs vägen har hänt där. Du har också uh, Kenneth Lavrell som är ambulanspersonal där som hoppar ombord i ambulansen och på väg till sjukhuset då säger han Uh, ja, vi är på väg till sjukhuset, man skottskadad, två skott i bröstkorgen, inte i ryggen i bröstkorgen. Och då säger de, uh, är det bekant med, eller jag kommer inte riktigt ihåg min i alla fall, då säger han Olof Palme. och säger Är det Palme? Ja, Palme säger han. Lyssna i bakgrunden, du har inga sirener trots att de är på väg officiellt full fart dit. De här eller banden sen är klippta och manipulera och ihopsatta och brända och sen försvann de. så Vi gick igenom det här och sen dök de upp och sen försvann de. Alltså det är en härva runt det där. varför Varför? Jag vill bara säga med alla de här märkliga grejerna som har inträffat. Skulle Christer Petsson kunna åstadkomma det på fyllan ute i Sollentuna? Skulle han kunna gå in och klippa och klistra och se till att saker och ting försvann och dokument Censurerad? Skulle Christer Andersson? Nej. Skulle Stig Engström? Stig Engström, alltså ni som har satt dit honom efter hans död, fullständigt oskyldig. Det är så förjävligt alltså. Robert Gustafsson som inte ens tror på det själv och sen spelar honom på det sättet. Kom igen, vad är det frågan om? Ja, jag vet att de kanske gav bra betalt och Netflix och hela den biten. Fy! Fan, Gert Fylking också, sätta dit, när hon till och med efter hans död så, så fortsätter de den här häxjakten mm. alltså. Usch, usch, usch. I alla fall. Då har vi nästa. Vi har... Vi. Ja. Sven eh, sk eh, skriver så här. Eh, Lisbet Palmer pekar ut två personer i första förhöret som eh, hade med mordet att göra. Nu är det så också att Matte Oskarsson som då har eh, hållit på med att, att gå igenom de här LAC-banden som har upptäckt att det är felaktigheter, de är redigerade de här banden. Där hör han också i en gammal intervju där du Thomas Jutanäve har intervjuat Lasse Jeppsson. Och på två ställen har han då snittat ut eh, texten som Lasse Jeppsson har, har eh, sagt att istället för att killen sprang upp för Tunnelgatan så har han nu fått fram, vilket jag inte alls har, har hört innan, jag har bara hört killen springa upp, har han hittat här som han skriver, killarna sprang upp för trappan. Då stämmer ja. det överens kanske med Lisbet Palmes, vad har du för synpunkter på det? Alltså, Lars Epson direkt så, en. Han har aldrig mm. sagt något annat än en person. Sen kan man ju, med, med de här banden, det är väldigt svårt att höra och göra, alltså när man håller på, det är brus och bra För mm. mig, jag, ja, vad kan jag säga? Lars Jeppsson sa hela tiden, pum han hörde en smäll, mördaren kom, och sprang på andra sidan kommunbyggbarackerna som jag tror inte var där, de var inte där av en tillfällighet, utan de var del i att, att äh, försvåra liksom. Och, äh, inblicken också, belysningen var satt att spela också, så det var ett mörkt och svårt område. Han bara såg någon som rusar förbi och sen upp för trapporna. En person, aldrig, aldrig två. Ingen har sett två personer springa, ingen har sett två i trappan. Så för mig, det här ljudgrejen, okej okay, fine. Men Lisbeth sa två personer. Hon såg ingen som helst ansikte. Hon såg, till och det var först efter att Hansson Mer och eh, Tommy Lindström från Rikskriminalen åkte hem till Lisbeth från att hon inte hade en aning om hur personen såg ut, mm. till att hon helt plötsligt kunde ge en väldigt detaljerad bild på hur han såg ut. Hej och det där är livsfarligt vad gäller vittnespsykologen, när helt plötsligt minnet blir så här mycket bättre. Och det är den här som de sedan bygger hela grejen på, det här utseendet mm. som också sätter dit Christer Pettsson. för hon hade inte sett någonting överhuvudtaget, men hon såg två. Hon tittar upp och ser två personer. En av dem verkar vara Chris, äh, Anders Björkman, vittnet Anders Björkman i en blå täckjacka och en stickad luva. Det är hans klädsel som har gjort att i alla dokumentärer så ser du mördaren stå i en blå täckjacka med en stickad luva. Det är Anders Björkman som stod en liten bit därifrån. Och sen har hon sett då en man i, i beige skinnjacka eller beige jacka, som var lite längre, har hon sagt. Och det var i första förhöret som gick ut, första efterlysningen eh, på natten, det gick ut 2.05 har jag för mig. Och då var efterlysningen två personer som gick ut bara i ett riktat land väldigt, väldigt litet. Och sen rikslammet sex minuter över fem på morgonen, då det, har det ändrat sig helt plötsligt till en person. Vad hände? Ja, vad hände? Det är en väldigt bra fråga. Så, som inte har besvarats än. Men jag, jag misstänker att den nummer två i skinnjackan, i den här beiga kan vara Anti Avsan som stod tidigare med walkie-talkie och revolver och blev igenkänd av de här två finska kvinnorna. Och när han blev igenkänd så bytte de ut honom mot Abdul Kassem och Anti Avsan drog sig en bit i bakgrunden. Så vitt jag vet så sa de här finska tjejerna att han hade en en skinnjacka på sig, ljus skinnjacka, och det skulle då stämma in på person nummer två som har dragit sig lite i bakgrunden, eventuellt som backup. Så det är i min värld absolut inte Antti som sköt, däremot har han en hel del frågor att besvara. Han var också del i en kuppförsvarsövning som var igång just då, han var uppe på Rosenbad, om jag har rätt, tidigare under veckorna. Men jag tror att den kuppförsvarsövningen var det som indirekt var den så kallade blåsningen, att man förberedde den under täckmantel av en kuppförsvarsövning. Och sen vill jag säga en sak också, Thomas, att den här Stockholms försvarsskytteförening som har väldigt märkliga kopplingar med Alltså folk som dels har blivit utpekade som Carl-Gustaf Östling, du har Sonny Björk som är vapenexpert i Palmegruppen, du har eh, han som identifierar kulorna på, eh, vad heter han nu igen, på Försvarsmaterielverk. Lars, ja, titta i min bok, mm. han i alla fall. Och sen har du ett, eh, antiavsande där också i den här gruppen, du har eh, flera olika väldigt, väldigt märkliga högt uppsatta militärer. En av dem, en superexpert på force flag operations, en annan en, en Rysslandstjänare, alltså högt uppsatta militärer. Eh, vilka har vi mer? Det är en liten, liten grupp, men den, om jag har fattat det rätt, så startades den föreningen 1987, vilket är året efter mordet. Och jag tror att de hade de här skjutövningarna, det var combat shooting säger man, och de liksom var på olika skyttebanor. Jag tror att de var del av att försöka reda ut den här härvan. Att på något sätt ta sig ur den här mardrömmen som Sverige hade hamnat i via den här eh, att det var två olika operationer och att NATO-teamet gick in och fullständigt ställde till alltihop. Att de har kallat ihop de här eh, människorna på, eh, som då har använt den här som ursäkt till sina fruar och så vidare. Jag ska åka och skjuta. Nej, vi träffas och träffas och träffas varje vecka för att försöka. Hur ska vi ta oss ur det här eländet? Hur ska vi ta oss ur, med hjälp då att, eh, med Karl Lidbom i bakgrunden, Ebbe Karlsson och de här andra nyckelpersonerna, att vi behöver exper experthjälp på att försöka ta oss ur det här mardrömsscenariot vi har hamnat i. Där kommer den här skytteföreningen in, tror jag. Jag spekulerar, men det är så jag ser det. Arvidsson tror jag han heter, Lars Arvidsson på Försvarets jag har fler frågor om, om skytteföreningen, men det, det kommer sen. Vi kanske kan Kör hoppa på. över dem, dem En uh, ny skriver så här, hade det varit kul med lite mer om vad som hände med ambulans och akuten samt hur Lisbeth Lys blev en t-shirt? Ja, det är en mycket bra fråga. Alltså det var linne och sen var det t-shirt och sen var det skjorta och sen var det, ja, vad tog, all, alltså alla de här, Också, vad tog Olof Palmes pälsat vägen? Vad vägen? Allt sånt där? Nej. Det är också en intressant sak jag vill påpeka här. Om vi pratar om att du har blåsningen med en dubbelgångare som eh, skulle göra det. Vad gjorde Olof Palmes sista dagen? Ni kan läsa i kapitlet, minut för minut. Du, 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 du. Han var bland annat på Ströms ekipering uppe på hörnet där, Kungsgatan där uppe, för att få en ny kostym. Han skulle kontrollera en kostym som hade sytts till honom. Jag tror att det är mycket möjligt att de var igång och göra de sista ändringarna så att det skulle vara samma kostym som han hade på sig i biografen som dubbelgångaren hade på sig. Jag tror Det är vad jag tror. Mm. Uh, Anders skriver så här, jag läste att Olof Palme i ett privat samtal med finansministern sa, ni gör ju ändå som ni vill. Vilka är dessa Nej. En möjlighet är att Palme talar om banksektorn, att bankvärlden har makt över politiken. I ett snarligt scenario händer väl samma sak med Anna Lind i samband med valet om var Vi kan göra ett program om Anna Lind, det är mycket märkliga grejer och du har sam samma nyckelperson i bakgrunden alltså. Det där mordet är en mycket märkligare. Plus också att inofficiellt så är det många på insidan som säger att Anna Lind var Olof Palmes dotter. Hej jo. Mm. Eh, vad var frågan den första? Ja, förlåt. Eh, ni gör ju ändå som ni vill. Ja, okej. Okay. Yes. Ja. Det där var under tiden när han var igång att skapa legenden eh, Olof Palme. Det här var ju inte en lätt period för honom heller. Det ser man också i den här filmen, offret. Jag menar, han, han, ja, alltså jag menar, grejen var att han var indirekt döende. Han hade den här sjukdomen som ingen, ingen visste hur det skulle kunna gå. Han försökte ta sig ur det här på bästa sätt, möjliga sätt också för sin familj och, och sossarnas. Eh, jag menar det var en hemsk situation han var i och där är det där, där hans medarbetare på Rosenborg andra säger, han var ju helt alltså Ibland var han jätteglad och ibland satt han nästan och grät och han satt och spelade blockflöjt. Och det är exakt i en sån situation när, när han säger till kjell och Feldt, men gör vad ni, bara gör vad ni vill. Ni gör ju ändå... Tidigare var han på överallt. Alltså. Det här var ju lite av en kontrollfreak. Alltså. Han var ju med överallt. Superintelligent, supervass mm. i det här och helt plötsligt helt annorlunda beteende. Så det här citatet, de gör ju ändå... Jag vet inte ens om han har sagt det, det är Kjell-Olof det kan ju bara vara en ordgrej som eh, jag vet inte vem han mm. i så fall menar. Men jag tror, det jag tror inte Fält. att det var något, att det var, jag skulle inte lägga någon större vikt vid just det ordet där. Mm. Olof ställer en fråga här. Eh, om allt det som Olle redogör för faktiskt stämmer, kommer svenska folket någonsin att få veta hela sanningen? Kommer man till slut att offentliggöra alltihop? Alltså, där är ju en sån här, kommer man från officiellt håll och får reda på sanningen? Inte som det ser ut nu, aldrig. Jag menar, de gör allt för att dölja sina spår och det är därför också som det varenda gång det är sån här grej så hemligstämplar man 70 år varför 70? År? Jo, för det är medellivslängden på en vanlig person, vuxen person, väldigt få som blir över 90. Okej, okay, fine, då är de sex feet under, nedgrävda och maskmat, så de har klarat sina kära små bats i den här grejen. Det är därför hela den här varför är någonting av det här hemligstämplat. Det skulle, hur många år? Ska det vara förundersökningssekretess och allt möjligt? Allt det här handlar om mörkläggning. Så officiellt, nej, kommer den riktiga sanningen att komma fram? Jag skulle vilja påstå, mycket av den är här. Mycket av den är i Klas Hedbergs bok. Mycket av den är i intervjuer med Tage Tuvheden, du har eh, alla möjliga folk, människor nu som tar steget fram. Och när man tittar på de här stora mordkonspirationerna så är det ofta när folk börjar närma sig slutet på sitt liv. När de känner att jag mår inte bra av det här. Alltså jag, det har gått med den här hemligheten i så många år. Den har gett mig cancer. Jag är döende nu. Och på deras dödsbädd så berättar de vad som egentligen hände. I Howard Hunt, många andra människor, exakt samma. Så nu börjar tiden komma där folk som var inblandade i den här svängen börjar komma i den åldern där de känner att så fler och fler kommer att träda fram. Och det, det för mig är det så underbart när människor i stil som tagit Tuveden och andra människor som var nära Palme till exempel, nu börjar de träda fram och bekräfta det som sådana här foliehattar har sagt under många år. Så jag, jag så kommer det från officiellt håll aldrig, om inte det blir ett totalt skifte i, i världen vad gäller. Det är mycket möjligt att den här nya världsordningen slår dem kull. thank you, goodbye, de är borta. Helt plötsligt är det sanningen som gäller. I så fall, hej och, och uh, underbara tider och då kommer det fram. Vi har en kille, Vi har en kille som heter Hans Karlsson uh, och han pratar om den här planen som uh... Han som är skickad upp för att filma taken i innerstan bland annat. Han skriver så här, om Viggen saknade film så fanns det förmodligen någonting på filmen. Ja, ja det är väl självklart. självklart. Mm. Det är väl självklart att det fanns. Jag menar, det är bara bullshit som de, de säger. Tyvärr, oh, vi glömde båda planen, ingen film. Oh, vad synd, det var i himla... Det är bara att flyga upp en gång till och ta en runda igen. Nej, utan det är för att vi hjärndöda individer bara ska säga jaha, men det var ju himla tråkigt. Ja. Och sen så reagerar vi inte. Det, vi skulle bara ställa oss och skrika. Det, är, det här är ju lögn. Någon ljuger här. Ja, det är väl helt klart så fanns det på film att de filmade de här taken, de såg spåren efter den här krypskytten på andra sidan, eh, vilket, eh, vilket med skriver om i sin bok också, Olof Palme skjuten, att från västtyska ambassaden tror jag det var, som tipsade om att det var en krypskytt på andra sidan gatan. Det var därifrån tipset kom, för att de var ju helt så här, var kom skottet ifrån, var kom det? Och tydligen så enligt hans bok så var det Västtyska ambassad, eller Sveriges ambassad i Västtyskland tror jag, som tipsade om det här. Och jag tror till och med att han nämnde vad det var för gevär. Så skickar de upp ett plan, garanterat att de har fått det de ville. Och så säger de nej tyvärr, vi kan inte visa någonting. De vill inte visa vad de hittade, så helt rätt ja, det fanns något på filmerna. Mm. Teckningen skriver G. Nordström, teckningen som vi visade då i ett av programmen här, liknar med Gunnarsson utan mustasch som vid tillfället var bortrakad. Alltså pratar vi om, är det San, äh, Sanna Törnemans äh, I smala gränd, är det den teckningen? Nej, han skriver bara så. Och teckningen liknar med Gunnarsson utan mustasch som vid tillfället var bortrakad. Förmodligen en av de här bilderna som presenterades i början. Är det fantombilden? Fantombilderna, ja. De Alltså, Okej, okay, så teckningen... Liknar med Gunnarsson, utan stav som i tillfället var bortrakad. Okej, okay, mer än vem? Ja, en Saken är den att den, den teckningen, om jag har rätt, var gjordes av uh, Anthony White, som var en av de sydafrikanska uh, legosoldaterna som var här den här natten, som var del i teamet. Han, mötte, han kom gående, det var en knapp halvtimme efter mordet så kom han gående i smala gränd och möter den här eh, hon, Anna Törneman, tror jag hon heter, som eh, kallades tekniskan. Och hon, hon hade ingen aning om ordet, utan hon bara brukade teckna av folk när, när hon kom hem på kvällarna för att hon tyckte så mycket om teckning. Det är hennes teckning. Och när spåret exploderade 1996, tror jag det var, då åkte Expressen eller Aftonbladet ner och konfronterade kära här Anthony White i Mozambique. han hade en möbelaffär där nere. Och, för han var utpekad för det här. Och då skrattar han lite när han ser teckningen och säger, Fan, jag visste inte att jag var så där snygg. Mm. Så att jag tror verkligen det var Anthony White hon mötte där. Och, och Gunnarsson är en märklig individ i utkanten av det här. Jag har inte riktigt kunnat få grepp om vem han var. Absolut inte involverad i själva mordet, om jag har rätt. Men däremot så är han snarlig Abdul Qassem och Också, Christer, är ju också de har ju valt personer som är snarlika i ansiktet just för att det ska kunna passa in. I det här handskrivna brevet så skriver Abdul Kazem att han var på tunnbanan en dag och då var det någon som tog fel på honom och fotboll, Olle Nordin. Om du tittar på hur Olle Nordin ser ut och sen har du Abdul Kasem, jag har bild på honom, Han ett passfoto från många år tillbaka. Sen har du Christer och sen har du Viktor. De är så lika alltså. Så lika. Någon annan sa också att han såg ut som Falconetti. Kommer du ihåg Falconetti? Den gamla filmen på 70-talet. Ja, de riktar Eller 80, 70 80. Jag kommer ihåg att följde ja, det den. Det var, var ju då, då när liten. den här var mm. Falconetti. I min bok, då har jag lagt bilderna bredvid varandra också. Så här. Du, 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 du ser att... De är snarlika och det är ingen tillfällighet. Så Det är en av anledningarna, tror jag, att Gunnarsson var den som... som men han uppförde sig väldigt märkligt. Alltså. Han, han, jag tror att han på något sätt var i, i utkanten av det här, möjligtvis via Ola gryning, i den svängen alltså. Och sen pratade han för mycket. Han pratade alldeles för mycket. Och ja, det slutade ju också med att han, att han hittades mördad i USA, naken och med, jag tror, två skott i munnen. Ett skott i munnen. Ett. Alltså det här sättet som man brukar säga att håll käften inom maffiagrejen. Och, och den, det mordet inträffade samtidigt som Hans Ölvebro råkade befinna sig i USA för en så kallad sammanställning av den så kallade gärningsmannaprofilen där man då informerade FBI om bara bullshit, bullshit, bullshit. Och sen tog FBI fram en gärningsmannaprofil som sa ensam galning. Man informerade ingenting om den politiska situationen i Sverige, att folk såg honom som en förrädare, att han skulle åka till Moskva, att han hade en mordhot hit och dit, ingenting, allt det där, utan det bara hände. Det var en vanlig vinterdag, och han var på bi och sen blev han skjuten. Och någon måste... Hela den här gärningsmannaprofilen är byggd på det. Och där har du också Striptease eller några Magasinet intervjuat de här FBI-experterna som är skitduktiga. Och de beskrev precis vad de hade fått för information för att ta fram den här profilen. De hade inte alls blivit informerade om vad de ska. Men det var när Kära Ölvebro var där, då hittas Gunnarsson död. Om det har med varandra att göra, men tajmingen är ju intressant tycker jag. Mm. Vi har Hans Gran som skriver så här. En god vän till mig sa för länge sedan att svaret finns i skytteföreningen. Ja, där har du det är ju den här mm. äh, föreningen. Jag håller med. alltså Svaret inte, men det är ju helt klart del av en förklaring till... och Jag, jag, jag tror att förklaringen till den skytteföreningen är just det här att hur ska vi kunna ta oss ur den här fruktansvärda situationen som vi har hamnat i? För att det, de är ju del av att mörklägga en gigantisk sak som de inte var menad. Det gick ju åt helvete för de här under natten. Här. På grund, om, det ha, om blåsningen var, hade kunnat genomföras som det var planerat, då hade vi suttit här och ingen hade någonsin funderat på Palmemordet. Det hade varit klappat och klart under natten. Det var enbart i och med att Nato gick in och ställde till det. Det startade en 40 år lång mardröm alltså, snart för de här individerna. Som, hur ska vi kunna ta oss ur det här? Hur ska vi... Och det är där också... Där, som kulorna som hittades på motplatsen. De var en väldigt speciell ammunition. Ja, sen gjorde tullkriminalen, några år senare, gjorde de razzia hemma hos carl Gustav Östling när han bodde på, vad heter den gatan nu? Brunnsgatan tror jag den heter. Det ligger ett gym där, i alla fall där uppe, i hans lägenhet som var packad med vapen, med bazookas och också en massa, eh, vad heter det? Do, eh, dokument, eh, alltså alla möjliga dokument också från Kungliga Myntverket och alla möjliga märkliga grejer uppe hos Östling, plus ammunition exakt den som hittades på ja, Magnum, så Magnum 357. Mm. Nej, men det var, ja, men det är bara kalibern. Mm, men jag mm. pratar om märket och med exakt sa, samma det, okay. det är bra. Mm. sammansättning mm. så garanterat Kära Östling som var vapenexpert, som var så högt uppsatt vad gäller vapen att han var den som valde eh, svensk polis tjänstevapen på den tiden. Så högt upp mm. var han. Han hade ju också tillgång till hela det här eh, tekniska laboratoriet och med det där det senare. Du har ju intervjuat Kai Björk heter han, har jag för mig. Kaj han av... mm. Förlåt. Kai Hane, har jag intervjuat. Kaj Kai Kaj han anmälde några år senare att det var fullständigt galet på, på eh, vapenavdelningen för hela det här. För att vapnen var hur som helst, alltså folk kunde komma in och ta och gå. Alltså ingen hade någon ordning på någonting vad gäller den biten. Att det, var en, det var stora rubriker om det här. Jag har för mig att det var Kaj som anmälde det här och heder åt honom. Men i alla fall Innan dess så kunde folk gå in och ut och hur som, och Östling kunde ju bara vandra in och ut. Så de kulorna som är mer eller mindre oskadade tror jag sköts ner i ett vattenbad. Poff, puff, plockades upp och placerades ut i desperation på morgonen efteråt. Bara för att rikta du vet, misstankarna bort, bara, bort från vad som egentligen hade hänt. Det är därför placeringen är asdåligt. Det är så klantigt gjort. Mycket Men de var kantigt. desperata, det var panik bara. S, s, du vet, där mm. där och Varför skickar man ut fantombilden? Den, den har jag fortfarande inte fattat. Om, för den pekar verkligen ut den riktiga mördaren, Abdul Qasem. Så varför gör man det så tidigt när det är någonting igång där som jag försöker klura ut, där man antingen försöker sätta dit de på riktigt eller om, om man tror att det är de som mm. har blåst dem. Alltså jag, jag vet fortfarande inte. Jag skulle väldigt gärna vilja tjär, prata med mer med kanske genom något medium eller något, och se om han skulle vilja svara på det. Mm. Nästa fråga kommer från en person som heter O. Det finns ju ett komplett obduktionsprotokoll tillgängligt på nätet. Är inte det äkta? Visserligen inga bilder på den döda Olof Palme, men alla tidiga maskningar har tagits bort. Hur mycket är detta obduktionsprotokoll värt om det inte finns några bilder? Det är inte värt någonting. Och jag vill bara säga att ja, nätet nu finns det. Vet ni hur mycket det har tagit för att få fram först det censurerade obduktionsprotokollet och sen det här, alltså det tog jag för mig åtta år innan de släppte det som var sen censurerat så, så kraftigt. Alltså bilder, det har funnits en, ett foto där det ser ut som en bit bacon och sen med ett kulhål i som sen har försvunnit. Man säger det var skotthålet. De, de här, och sen, ja nu finns det, och i min bok också, i slutet på del två så har jag de, de eh, på ena sidan, det maskerade. syns inte i men... Nej, eh, äh, men i vilket fall som helst, tjo ja, förvitan. Då... Yeah, ja, ja, På ena sidan så är det maskering och på andra sidan är det det är omaskerade. Så nu mm. finns det, jag vill bara säga, he, hedra de människorna som har dött för de här grejerna, som Milan Valverius som officiellt gick självmord tillsammans med sin fru eller sin älskare på en och samma dag. Som hela tiden sa, den riktiga sanningen finns i obduktionsprotokollen. Alltså det, nu trycker man, obduktionsprotokoll, tryck enter, där är det, ja vad är den, what's the big deal? Det var, det är en gigantisk grej. Så jag har till och med haft en av världens ledande obducenter, Ceel Wecht, som var en, han var, det är han som har gått ut under alla år och pratat om the magic bullet vad gäller JFK och många andra stora mord. Jag var en av talarna ihop med honom i Dallas i Texas och passade på att intervjua honom och visade de här grejerna och jag sa, vad är det? Var, var, varför är det maskerat på det här sättet? Han tittade igenom allt och han sa, jag förstår ingenting. Det är ingenting här som är ovanligt, alltså det är ingenting. Men det är en av grejerna som är, är överstyrkna är längden på den här personen. Och frisyren är mycket längre På pannlugg än vad Palma hade. Och det är det här, jag, det är någonting här som handlar om att det är fel kropp. Det är därför det är... Och sen har man maskerat... För istället för att bara maskera över längden och stryka över det, då skulle man ju direkt säga, men varför har de gjort det? Men om du stryker över svart, svart, svart om allt möjligt annat, då, är det, då vet du inte vad är det de försöker... Var det det? Var det det? Var det alltihopa? Jag vet inte, men däremot namnteckningarna också på de här har ändrats på flera olika ställen. Så det är olika versioner av de här protokollen, vilket jag också har i mina presentationer, så jag har visat upp dem bredvid varandra så här, så man liksom kan se, men vad fan, det där, det... Än en gång, klipp och klistra, någon är igång och försöker dölja något här. Jag tänkte på det, jag har ju sett de där obduktionsprotokollen, är det någonting med adressen på den där Olof Palme som skulle kunna... Nej, det är dödsintyget. Det är det är, dödssätt, dödsintyget. är det någonting där som... Ja, ja det är helt åt helvete illa. Han bodde på Västerlånggatan 31, Sven Olof Palme. Och på dödsintyget, där står det, och det är Milan Valverius än en gång som har skrivit det, där har de skrivit Storkyrkobrinken 31. Och där, det finns inte 31 hus på Storkyrkobrinken, den adressen finns inte. Däremot så pekar rakt mot slottet och de regeringsbyggnaderna runt där om du går in på Google Maps. Google Maps hittar den inte så den bara skickar dig dit. Så vad var det som hände där alltså? Skulle Sveriges mest skickliga obducent missa på en sån grej? Eller var han igång och försökte säga till sådana som mig Kolla här, kolla här. Jag tror att den här under natten här. Om vi jämför med JFK, när det mordet utfördes så tog det und, runt de här obduktionerna, han obducerades flera olika gånger, där de försökte täcka över skottskador och allt möjligt, häfta ihop skallen på honom. Men hela rummet var fyllt med, jag har identifierat, jag tror det är 31 personer, det är admiraler, det är militärer, det är alla möjliga en Black och alla som är där inne i det här rummet. Plus också att den här obducenterna som de kallar in var Eh, obducenter som hade aldrig hade utfört obduktioner på den här nivån eller med skottskador eller någonting, men som var militärer så att de stod under order så att man också kunde beordra dem att hålla käften. Jag tror att något liknande kan ha hänt i Sverige där Milan Valverius, man kommer in, det är fel kropp. Eh, till och med sjuksköterskan som, som var där den här natten, en hette Ingeborg Sund, den andra hette Lena Österman. De, de var del i att ta hand om eh, palmen den här natten. Och jag tror det är Ingvor Sund, hon i alla fall, och de kallades järngänget, de som jobbade just den här natten. Jag i min konspiratoriska hjärna tror inte att det var en tillfällighet vilka som jobbade den här natten, utan att det var ett järngäng som var tillsatt där för att utföra det här just i alla fall. Hon sa att trots att efter, i förhör kan man läsa det, till och med efter att folk hade sagt det där är Palme, då kände hon inte igen honom. Jag menar, han var inte så svår. Han hade ju en jättenäsa som var väldigt karakteristisk och inte så svårt att känna Hon sa jag kände inte igen honom. Plus också att jag, hon eller en av de andra sa han var mycket större än vad jag trodde. Mm. Och det brukar vara tvärtom med folk som är på tv att de ser stora ut om de är på filmskärmar och, och tv-skärmar och så vidare. Och sen när folk möter dem så säger de, men du är mycket mindre än vad jag trodde. Jag hör det hela tiden. Gud, mm. jag trodde du skulle vara längre. Ja, men nu är jag så här. Vad ska jag säga? Mm. Nästa fråga. Jag, jag, jag kan bara säga så, samma sak som de med mig. Jag ser ju större ut ibland när man varit med på film och, och liknande. Så får jag också fråga, fan, du är inte så jäkla stor. Den frågan får jag också eftersom jag skådespelar en del här i Stockholm ja. i alla fall. Ja, men det, det är, just det. Det är mm. när man är på en skärm så, det. så av någon anledning. Och Palme var ju bara på tv. Mm. Det var ju där folk såg honom. Mm. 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 Han var bara 1,75. Mm. Uh, Jörgen Almgren skriver en tjej som heter Eja. Uh, vad sa han till Lisbeth inför konfrontationen? Om jag minns rätt så blev hon informerad om att de hade, det var en videokonfrontation där, att han, de hade tagit en nu som de ansåg var gärningsmannen och att det var en alkoholist, utslagen alkoholist. Så sa hon. i 40-årsåldern har jag för mig. Det står i boken, jag säger än mm. igen om jag minns fel. Men det, så hon har, och det var det, hennes kommentar när hon såg Christer var det ser man ju vem som är alkoholist, det var hennes kommentar. Mm. Och sen dess nailade hon, alltså satte hon dit Christer. Hon mm. har ju vetat 100% att hon satte dit en oskyldig. Och, kan och det alltså, vara en anledning till att hon inte vill bli inspelad också, varken under förhören eller under rättegångarna? Kan det vara så att, att det här ska inte spelas in? Alltså, jag spekulerar. Du har dels att det inte var Lisbeth som var på mordplatsen, så de andra vittnade, det var därför hon inte var med på rekonstruktionen, för att de skulle, folk skulle ju se när, när det var dagsljus, och vidare. men det var inte hon som var här. Därför gjorde de en rekonstruktion. Lisbeth som var det viktigaste vittnet, var inte där. Hej och det är bara Sveriges enda statsministermord, det är bara den största historiska händelsen, men hon vill inte vara med. Hon hade väl migränt, så hon stannade hemma. I alla fall, sen vid rättegången, Exakt samma där. Hela pressen får lämna henne. Hon vägrar ha filmkamera hon vägrar ha ljudinspelningar, hon vägrar ljudinspelningar. Hon är ju psykolog också. Så där är också med ljudinspelningar, med röstanalys eh, och så vidare. Då kan man spåra när folk ljuger också. Om... Du vet, så är, var det det hon var ute efter. Plus att det var en fördröjning på åtta sekunder på vad som ens sades. Så, så kunde de klippa liksom om hon sa något fel eller... Så. Det här är ju helt, det är sanslöst alltså. Det är en sån skandal så det är, det är, men Christer, heder åt denna man som sa till henne i rättegång om du verkligen tror på det du säger, då är det okej. Okay. Hon utpekar honom som mördare av en statsminister och han säger, om du verkligen tror på det du säger, då är det okej. Okay. Alltså det, det tycker jag är stort sagt. Mm. Det tycker jag är stort sagt. Uh, Lord är det en person som kallar sig för. Spännande med ambulansfärden. Men hur ser förklaringen ut av ambulansföraren eller ambulansförarna själva? Uh, är det något som är motstridigt när det gäller ambulansförarnas vittnesmål? Ja, och du, de här kära ambulansförarna. Peter Nordström, Christer Eriksson, Maria Degerman, Kenneth Lavrell, få ihop de här ambulanserna. Alltså jag menar, jag tycker en sån som, som Peter känns trovärdig. Och sen samtidigt så vet jag att, att det händer saker den här natten som, det, det, det går inte ihop, alltså det går mm. inte ihop. Så hur, hur, vad? Det är väldigt märkligt, alltså. Vi har, Just det här med att det, alltså ankomsttiden, när, när man hör som Anna Hage som var en av dem som försökte hjälpa Christer, nej vad säger jag, Olof Palme på, på gatan där, och, och Lisbet puttar undan henne, och du vet hon tänkte ge mun... Mm. Eh, Mun mot mun. mun, mun. Ja, och, att, och hon puttar undan henne. Jag tror för att hon inte ska se att det där inte är Palme. Det är därför hon försöker dra undan henne, att hon inte ska komma för nära. Plus att hon säkert inte ens vet att den här personen som ligger på gatan är stendöd, eftersom det inte var meningen att, att den här personen skulle ha varit död. I alla fall, där är det ju också att komma för nära och se att det här är inte riktigt blodet. Titta på färgen på blodet bland annat, när man ser dagen efter, det är fortfarande rött när vanligt blod inom några få timmar går igenom olika stadier av att bli gelatin och sen börjar det bli svartare och svartare, till sist krackelerar det. Det blodet som ligger kvar på trottoaren, det som man så lämpligt väljer att lämna kvar så att alla foton kan tas och med blommor och dramatiken pumpas ut där, är rött. Det är rött timme ut, timme in, timme ut, timme in. Vad är det? I alla fall, nu tappade jag spåret igen, men vad Ja, det är ambulansfören. Vi har Maria Degerman som steg fram här nu för... Hon heter Larsson nu. Hon steg fram 25 minuter. Hon var också på polis, Upp från Sundsvall. Men just den här kvällen, eller Östersund, just den här kvällen så hoppar hon in extra. Som alla de andra. Hon och... Alltså, jag säger... Samla ihop Kenneth Lavrell, Maria Degeman Christer Eriksson och Peter Nordström tror jag han heter. De fyra. Och så sett, ha ett program med de fyra och så, okej, okay, var snäll och förklara. Vad var det egentligen? Hur gick det till? Och hur kommer det sig att ingen har sett två ambulanser på plats samtidigt? Och ankomsttiden och vem åkte Lisbet med? Hon, hon skulle... Alltså, ja. Och Kenneth Ravell säger att han hoppade över i ambulansen och åkte med Olof Palme, fast Alltså det är väldigt, väldigt märkligt vad som händer där. Och enligt vissa som var där på Sabbatsberg den här kvällen, så känns det som att två versioner av Lisbet var där. att de satte in en, alltså den falska Lisbet eller den riktiga Lisbet, i ett sånt här vilorum och bara stängde dörren där. Det är därför också som Åke Rimborn och första polisen, de, de är jätteförvirrade alltså. Det är där också, där vem är det som de intervjuar? Du har också, nu, nu börjar jag låta konspiratorisk här, men det är för att jag själv försöker fatta här. När du ser bilder på Olof Palme och Lisbet, så var Lisbet något kortare än Olof. Olof var NO, någonstans mellan 1,73 NO och 1,75. NO så Lisbet var någonstans runt 1,69, NO NO, någonstans där. Sen tittar du på de, de bilderna när de åker ifrån från sjukhuset, då, är det, då är det, eh, sitter eh, Mårten med armen runt henne. Men hon har en stor luva så här. Du ser inte ett ansikt. du bara ser bildtexten. Eh, Mårten och Lisbeth Palme åker från sjukhus. Sen har du en annan bild när dagen efter, när de kommer gående och Mårten går bredvid henne och eh, livvakten, Hane, är där. Eh, jag tror att det är bara de tre. Kolla längden på Lisbet. Så kort, så kort. Och det är flera olika ställen där Lisbet är väldigt kort. alltså. Väldigt kort. Och än en gång, huvva över... Så du ser inte att det är hon. Och där i början, jag kommer ihåg, när bland privatspanarna, så var det diskussioner där de sa att hur är det med polisens stavningsgrej? För att det är jättekonstigt. För att i vissa dokument då stavas Lisbet med T, Lisbet. Och i vissa andra dokument så står det Lisbet med TH Palme. Grejen var att såvitt jag vet så stavade hon själv med T. Lisbet. Men ibland så står det Lisbet med TH. Och då vet jag att vissa privatspanare sa, men det är så konstigt för varje gång det är med TH. då är det på något sätt och sen när de stavar med T. då är det på ett annat. Jag vet inte om det här är bara att folk inte har kunnat stava hennes namn eller om det eventuellt kan vara för att hålla isär. Vem är det du har pratat med? Den. Eller den. Den eller den. Och i samband med det här, så när vi kommer in på Anna Lind någon gång i framtiden, mm. så har jag vissa teorier runt den här biten också. Mm. Um, vi har Tilde. Nej, vi, har, uh, vi hoppar över här. Elisabeth Öhman <laughs> skriver så här. Men vem var det som mördades egentligen? Som dog den dagen? Ja. ja jag, jag vet inte. Jag har ingen aning. Många gånger så är det ju... Eh, ja, när det, ibland så är det ju stil uteliggare eh, i sådana här modgrejer när man behöver en kropp bara, ja, folk som har försvunnit eller något i den stilen. I det här fallet, jag vet bara att jag, jag berättade, tror jag, när, när vi hade sista intervjun, att han som spelar eh, som spelar Palme i Det sista kontraktet, tror jag filmen heter, som var så pass lik att han blev vald till att spela Palme i den filmen. Och det handlar ju om Palmemordet, det sista kontraktet. Han i alla fall ställde sig upp i ABF-huset en gång när vi var ett litet gäng privatspanare. Då ställde han sig upp på scenen och han sa, jag säger det bara en gång, jag, var, jag satt i en bil fem meter från, från mordplatsen när skotten small. Jag säger ingenting mer, jag kommer aldrig svara på frågor. Jag vill bara säga jag satt i det och så gick han därifrån. Jag, och jag tyckte, det där är intressant. På den tiden jag hade ingen aning om att det kunde vara någon dubbelgång inblandad. Jag kommer bara ihåg att jag reagerade, för det var så konstigt. Och Han, han såg väldigt rädd ut och, och anspänd när han sa och sen bara försvann han. Men där har vi då en så lik individ att han har blivit vald i, till att vara, spela den person i filmen. Han säger att han var fem meter från mordplatsen. Om, om han sa att det var en kvinna med också, jag kommer inte ihåg det. Men som jag också sa i den här äh, maratonintervjun här, att, att äh, ofta så har man alternativ A, B, C, D. Om någonting går åt helvete, då går reservplan B in eller reservplan C. Eller res så är det möjligt att de hade dubbelgångar där, men också eh, i reserv om någonting skulle gå snett, att de då satt på standby bara några meter därifrån och kunde bytas ut. Eller. Det här är en, en bil som jag aldrig har hört eh, rapporteras om eller att någon vit, något vittne har sett eller. Men den kan jag ha stått lite längre upp i backen där, också i och med att belysningen inte funkade, att det var med nedsläckta lyktor. Det var vad han sa. Jag har ingen aning om vem den här personen är. Jag kan bara säga att den kroppen som ligger, om det ligger en kropp i graven på Adolf Fredriks kyrkogård eh, där, så är det inte kära herr Sven Olof Palme i min värld alltså. Mm. Då är nästa fråga egentligen ganska självklar. Eh, den personen som reser sig upp och berättar detta för er, är han förhörd av polisen? Garanterat inte. Garanterat inte. Jag har aldrig sett hans namn nämnas. Jag vet inte ens. Det är bara att kolla på, gå in, hitta på IBMB eller något sånt där och, och titta. Vem spelade? Jag har för mig att jag gjorde det för många år sedan. Vem spelade Palme i den här filmen? Han har ju inga, han, han har ju inga kommentarer. Det är inte en tal, talroll eller vad man säger, utan. Och vitt jag vet är det bara i den enda filmen som han har varit. Jag, jag försökte leta upp honom nu när jag tänker på det, många år sedan, men jag kunde aldrig hitta någon. Jag har aldrig sett honom i förhörsmaterial eller någonting. Mm. Men där är också alla de här viktiga vittnena. De, de blir nonchalerade och negligerade. Och sen så stil sex, åtta år senare så blir de inkallade, du vet. Mm. Alltså, den här utredningen. Jag är inte mycket för den heller. Inredning eh. vore bättre. Eh. Annika Nilsson skriver så här. Med anledning av att... Eh, en del har ju påstått att Olof Palme var sjuk i en bokstavssjukdom. Så skriver hon så här. Palme kan ju även ha haft cancer. Han var ju storrökare. Ja, men det, det är en bra tanke, men det finns absolut ingen logik i det. För att det är enbart i och med att den här enorma skammen som var kopplad till vad de kallade bögpesten eller Uh, ho, uh, homo, homo pesten. det var ju det som utlöste allt. Hade han bara haft cancer så hade, det är det bara vanlig presskonferens. Jag vet du vad, allvarligt talat, tyvärr jag har fått cancer, jag måste dra mig tillbaka. Min politiska karriär kan vara över. Det, så bra tanke, men, men det är helt ologiskt. Kristina mm. uh, skriver så här. Uh, hur kunde Lisbeth gå med eller gå bredvid när Palme blev mördad? Är det inte den personen lite längre fram? Framför? Ja, alltså det där är ju, det där är en efterkonstruktion från polisen i att försöka få till ett, ett sätt som att det skulle bli på något sätt logiskt med att kulan skulle hittas på andra sidan eh, Sveavägen, utanför eh, Vingreses eh, kontor, så har de fått till det att ja, men hon gick framför och så drogs hon med ner och så vreds hon runt och då kom skottet i den vinkeln. När du är på plats, det, det det är... och när du hör vad hon säger, hon säger att hon kom gående. Och sen så hör hon ett skott bak, eller en, en smäll bakom sig. Så hon vänder om och sen hör hon flera smällar. Och vi pratar bara om ett skott egentligen och sen blir hon beskjuten. Men, det, men saken är ju den också, vem är det som säger det här? Är det Lisbet med TH eller är det Lisbet med T? Är det den riktiga Lisbet som redan är inne? Som har, som har tagit sig in i Skandihuset och är blivit inledd tillsammans med den riktiga Olof för att sedan transporteras ut på baksidan? Eller är det dubbelgångarna som är på väg mot motplatsen här. Varför var Lisbeth livrädd för att bli förhörd offentligt och svara på frågor offentligt? Om hon verkligen mindes saker, men hon var inte där. Så jag tror hon var livrädd för att säga saker som skulle kunna ställa till det Eftersom att hon var inte ens där. Peter skriver så här, ett underbart program. Stort tack och det här ökar på teorin om att mordet var en teater. Eller inom parentes, vem skulle frivilligt ställa upp på att bli avrättad? Ja, ja det, det ska ju mycket till alltså, Det finns ju folk som har offrat sig i sådana här situationer som har offrat sina liv verkligen. Genom att dö, eftersom de var döende, men sen har, har ställt till med sådana här grejer. Just för att kanske rädda sin familj eller, eller något i, i hela den här biten. Men här var det ju på ett helt annat plan. Att det handlade om att han skulle försöka ta sig ur den här knipan. Vilket om jag har rätt så levde han väldigt många år till. Jag tror att han dog ganska nyligen här, att han var 94 år när han dog. Jörgen skriver så här, visar man inga bilder och inget obduktionsprotokoll är det här alltså inget mord. Ja, jag, jag håller helt med. Alltså det, ingenting stämmer i det här. Ingenting stämmer. Ingenting har gjorts som ett vanlig mordutredning, Ingen, Ett vanligt förfarande, behandling av vittnen, sätt man förhör dem. Ingenting har gått till som det ska göra. Och samtidigt 2 miljarder svenska skattekronor. Alltså om inte det är ett sånt gigantiskt bedrägeri, bara det i sig. Titta också de här advokatarvodena till exempel runt den här påstådda lastbilsattacken. Alla de advokaterna kollar, det är miljonbelopp som advokaterna har tagit. När, om jag har rätt och jag, du får såga av min högra arm, om det där var ett riktigt attentat, här, varsågod, hämta en motsåg, chop chop, där har du. Alltså, jag kan sätta mitt liv på att den här Stockholmsattacken inte var en riktig, alltså en, vad man den officiella storyn säger. Så alla de här advokaterna som är del i att mörka den här biten, kolla de miljonbeloppen som allihopa har, debi som har debiterats av dem från svenska skattemedel. Det är hela tiden vi som betalar. Vi betalar för att den här teatern ska bara fortsätta och fortsätta. Och de fullständigt blåser oss och vi tackar och tar emot och säger, ja, men det, är ju, ja det var ju synd att det inte gick att utreda mer, men ja. Mm. ja. per skriver så här. Finns Palmes kläder kvar någonstans? Eh, undersökte man krutresterna? Ja, mycket bra fråga. Så vitt jag vet så officiellt så finns kläderna och kulorna inlåsta i ett valv i Visbaden. Så var det i alla fall på den tiden när jag verkligen följde med i, det, i Visbaden, det kriminaltekniska laboratoriet där. Och de är liksom förseglade och allt möjligt, så ingen kommer åt dem. Om de sedan har transporterats därifrån, det vet inte jag. Och Visbaden, varför Visbaden? För att eh, Visbaden är ett väldigt starkt tillhåll för CIA och FBI. Och det är därifrån också som man kallade experterna med den här maskinen som man sen tog fram fantombilden ifrån. Det var från Visbaden. Eh, Ingmar Krusell, som var en del av utredarna, han hade starka kontakter där också. Och sen så kulorna. Nu var det ju så här tyvärr så skickade kulorna skickades ner dit också, men då råkade man tvätta tvätta dem. Så det fanns ju inga rester kvar av varken kroppsvävnad eller krutres. Nej, därför att de var avfyrade ner i vatten. Så att det fanns ingenting på dem. Nu säger man av misstag. Och sen så råkar man lägga dem i en skrivbordslåda med andra identiska kulor. Och nu vet man inte säkert om det är rätt kulor. Det var ju himla synd att det gick så illa. Mm. Så att, eh, nu vet vi inte ens om de här kulorna som påstås vara kulor som hittades på det här mordet, ens är de som hittades vid det här mordet, som sägs vara från en 357 Magnum som heter Wesson, mm. men när du kollar bombredden så är det åtta olika vapenmärken som kan ha avfyrat den exakt med samma bombredd. Så varför siktade man in sig direkt på en 357? Varför inte en 44 med instickspipa? Varför? Alltid bara Och sen har man spenderat ännu en gång miljoners miljoner av svenska skattemedel för att provskjuta 357. För att de tycker det är roligt att skjuta med magnum Re Revolver, om du mm. frågar mig. De har till och med fått skadestånd för att de hade fått blyförgiftning. Bly det var för mycket bly i krutröken. De har lekt vilda västen. Mm. Alltså det ja. mm. um. Ramon skriver så här, visste Olof eller Lisbeth om att Olof skulle bli beskiten Innan. Ja, men 100 procent. Lyssna på maratongrejen. Det, det här var igång minst 8-9 månader innan. Om inte tidigare, om inte tidigare. Mm. Vi har Torulf. Varför mörda någon på grund av en stigmatiserande sjukdom? Om det kan skiljas på lungcancer, Parkinson eller dödligt istället? Ja, men det kan det inte. Det är det, det som skiljer, det som kall, går under beteckningen aids, är att... Titta på Ebbe Karlsson det, är ans det blir helt alltså, utmärkt att det skriker. Jag var, jag var på ett ställe i Los Angeles där jag blev inbjuden till... Det, jag trodde att det var bara några få AIDS-sjuka och deras familjemedlemmar. Det är, jag satt i en lokal med 800 AIDS-sjuka Gay-män, alltså det var lite svårt. Jag kände, jag har inga fördomar, men att sitta i den här samlingen, jag tänkte nästan bara ställa mig upp och säga, jag är, tyvärr, jag är inte ens sjuk och jag är inte homosexuell. Men rent bortsett från det, så var det just det här att aids visar sig i ansiktet. Och det var därför det var bråttom också, för det var bara en tidsfråga innan, eh, innan det skulle synas. Mm. Titta, titta, Ebbe, exakt Ebbe, han... han det kom ju fram lite senare, det, alltså det går ju så fort och det, det där kan inte skyllas på Alzheimers eller någonting annat eller cancer, det är aids. Och det här aids var just då på löpsedlarna över hela världen som en gigantisk grej. Mm. Uh, här har vi från Erik, stort tack för alla samtal. Tänkte på en sak. Den eller de parter som planerar sådana gärningar måste ju ha möjlighet att kontrollera efterdyningarna. Är det då otroligt att denna part har kontroll över till exempel hela telekominfrastrukturen? Det känns som att någon pekar på Wallenberg. Jag håller helt med. Alltså jag håller helt med. Det, du måste ha kontroll över informationsflödet ut. Det är A och O i en sån här operation. Du måste kontrollera utredningen, du måste kontrollera syndabocken, du måste kontrollera läkarna, obduktionerna, du måste kontrollera rättegångsprocessen om det är någon sån. och du måste kontrollera handplockade eh, individer inom media som du kan pumpa ut så att mediaflödet blir Som under din kontroll. Helt, helt sant! Alltså information, är makt och i sådana här situationer är det extremt viktigt att ha kontroll över det. Så yes, yes och yes. Och under natten där också så var det också eh, eh, Alltså just walkie-talkie trafiken och alltihop. Du har Ingvar Grundborg som var en av de här, han, han kallas G i många dokumentärer, Major Ingvar Grundborg. Han var ansvarig för Liljeholm Västra som kontrollerade radiotafiken i Stockholm den här natten och Walkie-talkie. där Du har Antti Avsans pappa som jobbade för han var inom tele, väldigt högt upp inom eh, telegrejer, också kopplat till Eriksson och Wallenberg. Det är många av de här grejerna där just den här strukturen än en gång är delaktig i det. Och jag vill också säga det här att kära Olof Palme, ändrade inriktning. Fram till dess så var han lojal mot eliten indirekt också. Wallenbergarna, Marcus Wallenberg, senior och de, han, han var nära dem och avrapporterade med jämna mellanrum. Och sen när han helt plötsligt började köra sin egen resa här med att skapa legenden Palme, det var då som väldigt många kände sig väldigt svikna av honom och såg på med väldigt hårda ögon på det här. Så att mycket bra fråga och svar, ja Mm. Nu kommer också en intressant fråga. Vi är nu vid biografen Grand. Och det är Torstein som frågar. Tror ni att det var en slump att Björn Rosengren råkade hamna till makarna Palme på bion i salongen? Det är en mycket bra fråga. Jag har ingen aning. Jag menar Björn Rosengren, trevlig kille, men också bilderbärare. Också bilderbärare. Och Det vill säga att just sista dagen här, under de sista timmarna i Olof Palmers liv officiellt, då ringde han Sven Aspling som var i stay behind, bilderbergare. Han ringde eh, Emma Rothschild, bilderbergare och mamma till hans eh, oäkta barn. Eh, Borde nära dem i Gamla stan. Sen ringde han, eh, kom igen gärna, aktivera, en till som var bilderbärgare. Och sen träffade han Björn Rosengren av alla personer, bilderbärgare. Och Björn Rosengrens bror var sen ett av offren i olyckan i Oskarshamn, den här flygolyckan. Jag, jag vet inte, jag har ingen aning, men, men det är ju chansen att han ska stöta på... De möttes ju bara med en ren tillfällighet, säger man. Eller säger de i biografen att det bara var en ren tillfällighet. Jag har ingen aning, men det är att alla de sista fyra som man pratar med den här dagen är Billebergare. När de svenska Billebergarna är en handfull människor, det är ju, chansen är ju astronomisk. Så, ja, vad kan jag säga? Jag vet inte varför, men det sk jag skulle bli väldigt förvånad om det var en slump. Alltså. Mm. Eh, tiden börjar rinna iväg, två och en halv timme tror jag vi nästan har pratat. Jag ska ta några frågor till, du får själv tala om för mig när du vill stoppa. För du, jag vet att du har gäster hemma nu, äh, Ola, och att de sitter och väntar på dig. Och de tar... då är var vi tar fem minuter till och sen tar jag gärna en sån här yeah. frågestund till. För att jag känner verkligen att det här är viktigt, när, för att det är så mycket som mm. behöver liksom redas ut av de här yeah. för att man ska kunna få grepp av helheten. Ja, just det. Eh, vi ska se, vad ska jag då ta här nu då? Eh... Jo, eh, Lars skriver att du har nämnt wenner centrum. Eh, finns det någon koppling till Stay Behind där? Ingen aning. Mm. Vi ska säga jag, har jag har aldrig nämnt wenner centrum i samband med Palmmordet. Det är mm. andra grejer, men jag har aldrig nämnt det i samband med det. Däremot så var det en läkare som just under mordnatten, en känd svensk läkare, som stod i wenner och tittade längs Sveavägen och den var helt tom. Den var helt tom i tiden efter mordet. Det, mm. det är i så fall enda grejen gång jag har nämnt det stället. Han mm. mm. kommer en intressant fråga här också. Eh, skulle gärna vilja veta, det är Kajsa som skriver, skulle gärna vilja veta om Dammgårds far var någon längre tid på Grönland och under vilken period det var. Gärna med om Stay Behind i Danmark. Vilka städer höll Stay Behind till i Danmark och så vidare? Otroligt intressant. ja men Vilken fin avslutningsfråga. när tiden börjar ta slut <laughs> Vi tar den nästa gång. Ja. Eh, vad gäller en, jag, jag misstänker bara att han var på Grönan. Jag, jag kan säga ungefär tid, men jag vet inte. Det här är saker som jag är igång och, och reder ut. Mm. och Stay Behind var i Danmark som heter Absalon var över hela landet, små, små celler, precis som i Sverige och precis som i, i många länder. så vitt jag vet var det tolv olika distrikt i Danmark där, som var uppdelat så här. Och jag upplever att min pappa var eh, ansvarig för distriktet Köpenhamn, som han sen också hade en kollega som hade en, jag tror västra delen av Köpenhamn. Jag tror att min pappa var ansvarig för den östra delen av och sen så var det ju under, underavdelningar och cell, celler och hundratals människor. Och, ja, så eh. mm, mm. Ole, två och en halv timme. <laughs> ja. Hur känns det idag efter så lång filmning och diskussion? Är du trött? Jag, jag är... Ja, Absolut inte. Jag är van att hålla sju timmars föredrag och så, här, så att det är absolut mm. inga problem. Jag är väldigt tacksam att det finns ett intresse. Jag, jag blir verkligen glad för att mm. det har inte funnits, funnits något intresse överhuvudtaget under så många år, annat än utomlands. Jag har varit mm. utomlands och pratat om mordet på Olof Palme. Sverige har inte varit intresserad och jag känner att det, det är sanslöst. Alltså. Det händer fortfarande. Fortfarande är de här krafterna igång och har liksom kidnappat Sverige, och, och Sverige är inte ens medvetet om att det har hänt utan bara blir plundrat och... och mm. Det är för jävligt. Därför är jag väldigt tacksam för alla fina frågor. och Jag, jag vet jag kanske svarar lite hårt någon gång, det är absolut inte min mening. Men... men nej, jag är jätteglad, alltså, att efter alla, alla dessa år att det nu börjar... Uh, finnas ett stort... Och det känns som att det här intresset verkligen växer. Jag ska göra en tre i imorgon med, med Age of Truth TV i Danmark och jag var nyligen på en stor i USA. Det, det händer just nu, det är verkligen börjar röra runt. Så, att, så det ska också bli intressant att se vad som händer i tidningarna nu. För andra gången när, när jag har verkligen pushat på, på på olika ställen, helt plötsligt så har tidningar kommit upp, kvällstidningarna. Ja, nu, har det, nu är det okänt vittne här som har hittat en pistol i sin eller något sånt där. Ja, det är en, du vet, Helt plötsligt avledning eller sådana saker som har hållits dolda i och med att det börjar komma fram här nu. Helt plötsligt så kommer det fram som men titta vad vi har hittat! Du vet, så att inte det ska kunna... Det, det är väldigt intressant att följa hur media fungerar när saker mm, börjar mm. komma upp till ytan. Så, ha lite koll på löpsedlarna, är det något spännande som händer där så jag gärna med er. Och, uh, yep. jag bara den 28 februari, det är ju inte många dagar, det är 23 dagar dit mm. 2023. Kommer du på något sätt att synas i några sammanhang här i Stockholm den 28 februari? Jag lämnar inte den här ön som det är just nu. Mm. Uh, och Också med den här nya lagen, det är inte att jag är på något sätt rädd. Det gäller bara om man var lite smart alltså. För att uh, mm. den här nya spionlagen är gjord så luddigt, om jag har fått en förklarad rätt, så luddig och så att just en sån här individ som jag, som har varit en böld i häcken på de här under många år, är just en sån som kan uh, Tack, var snäll och följ med oss lite här. Och så helt plötsligt så, ja, så just här nu plus att, att, ja, vi har inte pengar till det heller, men att komma till Sverige, det är väldigt långt. Så, mm. så att nej, jag kommer inte vara där. Hur många timmar det är... skulle det ta för dig att flyga till Sverige ifall du får någon form av flygbiljett av någon givmild person i Sverige? Ja, det är 24 timmar från dörr till dörr. Men, men det handlar inte just vad gäller... Emil, tusen tack. Donationer, extremt uppskattat. Jag menar, jag har gjort det här gratis under alla år, så väldigt, väldigt uppskattat. Men, men jag har en familj här och jag tänker inte eh, ta några chanser just här nu. Det är så mycket igång också internationellt. Jag är igång och exponera alla möjliga grejer internationellt också. Jag vet att jag, jag ser också, du vet, de är, jag är under konstant... Eh, attack här, min hemsida, de loggade in på mitt Paypal-konto häromdagen eh, från, jag tror jag nämnde det här, Kista mm. AB, vilket är Ericsson och eh, FOI, Forskningsförsvarets eh, eller vad det heter, loggade in på mitt Paypal, jag är nedstängd, så många olika ställen. Så att jag vet att jag, det, det är ju indirekt en komplimang som folk säger, att eh, det jag säger har ett värde. Men jag tänker inte sätta mig på Arlanda med kära Ola Slettenmark i närheten av de här andra sötnosarna tills att saker sig lite, att bli lite friskare. Det säger jag nu, men jag menar det är mycket möjligt att jag kommer så snart jag får en möjlighet. Men däremot så har jag, jag nämnde här på Wake Up eh, conference här att eh, kom hit istället. För att eh, Johnny Cash, min vapenbroder, och jag, vi har pratat eh, under flera år om att, att eventuellt anordna någonting här. Mm. Någon form av event här och så kan folk komma hit få sitt livsresa Vi kombinerar med många andra grejer här på den här underbart vackra ön och så får vi ses här istället. Och sen när det är lugnare så kommer jag mer än gärna. Jag vill jättegärna turnera i Sverige igen. Jag saknar er där ute. Det gör jag verkligen. Det har varit så många fantastiskt fina möten. Alltså, så att, Mm. Vet du vad jag tänker på ibland när jag tänker på dig? Jag tänker på Bertil Wedin. Tänker du på mig? Ja, alltså. jag tänker på dina skrifter. <laughs> Bertil alltså. Wedin, han vågar aldrig ta sig hem till Sverige. Nej, för han vet det här spelet. Det, så mm. är det. det. Det är det här, du kan vara ovetande och naiv, eller så bör du lära dig hur de här spelreglerna funkar. Och då vet du, Bertil Wedin, nej, och han, puff, så är det han som åker. Han har också pratat för mycket. Mm. Nu, nu sitter han och säger nej, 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 nej. nej. Han var absolut inte inblandad, men däremot var han väldigt nära Craig Williamson och de här andra, Peter Casselson och de andra. Han var med och sprängde ett uh, ANC-kontor i, i London ihop med de här andra grabbarna, mm. Heine Hyman som ingick i mordet på Olof Palme. Han har varit väldigt nära, väldigt, väldigt nära. Mm. Så det, det, han, alltså det är ju det här, om du vet vad som gäller då är det ett minfält alltså, då gäller det att, att, att gå lite försiktigt alltså. Mm. Så kära Bertil lär inte dyka upp, det tror jag inte. Ja, Bertil, jag tror han, eh, han somnade nog in för något år sedan också, eh, om det var förra vet året det. kanske. Jag tror att det var ja. så, eh, jag har något minne över att han gick bort förra året. Jo, jag tänkte på det. Vi har två stora saker att prata om som jag tror att du är väldigt intresserad av. Jag ser här att det här är så många som skriver till mig här också. Om jag ska gå igenom papperna. här. Kan inte Ole och du Thomas prata om Anna Lind och Estonia? Jo. Ja. Är det svaret till tittarna nu att det är det vi ska prata om framöver? Fortsätt med de här frågorna och sen mm -hmm. så tar vi också några sådana här temagrej. Jag ställer gärna upp. Jag skulle vara otroligt upp, eh, tacksam om folk vill gå till min hemsida lightonconspiracies.com eller dammeguide.com, det är samma sida. Bli medlemmar, bli någonting mitt nyhetsbrev. Jag har ingen inkomst alls. Jag har gjort det här i 40 år. Någon form av utbyte, extremt eh, uppskattat. Donationer, extremt uppskattat. Eh, för att det är som Johnny Cash säger, vet du om någon rörmoka som skulle jobba gratis 40 år? Jag säger nej, det vet jag inte. Men det är, det är ju det. Så som sagt, extremt uppskattat. Och bortsett från det så är jag här. Mm. Thomas. vi mm. kör på, vi kan köra den ena efter den andra efter den tredje efter den fjärde. Jag tycker mm. sådana här frågor är grymt bra. Också för att det ger lite, uh, du vet, det kommer från olika in, infallsvinklar. och och ibland så kan det också vara del av att, att det blir en pusselbit för mig kanske som lägger sig på plats. Så att, mm. jag, jag kör gärna sådana här i fortsättningen. Jättefint. Du ska få gå tillbaka till dina gäster som sitter och väntar på dig. De sitter nu med vinet framme, har jag förstått. Mm. I någon form mm. i alla fall. Mm. Slutorden, har du några slutord nu Ole som du vill säga om framtiden? Om framtiden, framtiden är underbar, men det gäller att vi får tummen ur och ställer oss upp och säger att absolut inte, nu drar vi undan draperiet. Det är inte svårt att räkna ut, alltså sanningen bland många av de här individerna finns, finns, finns. Är det folk som ingår i Bilderberggruppen och andra sådana här nätverk, de är fullständigt opolitliga, fullständigt opolitliga. Trilaterala kommissionen, Council on Foreign Relations, Club of Rome, Bilderberggruppen, de här och också vissa väldigt högt uppsatta frimurare. Jag säger inte frimurare på lägre nivå, men vissa måste man ställa ett sätta ett frågetecken i kanten var lojaliteten är. Men bortsett från alla de här andra, så titta på medlemslistorna som nu finns med eh, offentliga och så bara titta, vilka har vi i Sverige? Jaha, där är en fullständigt opolitisk, trevligt, ser bra ut och låter logiskt, fullständigt opolitisk. Fullständigt opolitiskt, fullständigt opolitiskt, fullständigt opolitiskt Och alla de styr tydligen min vardag. Jag tycker inte det känns väldigt, så där, riktigt bra längre. Nej, gör något åt det. Gör något åt det. Det är att Jag är inte en svensk. Jag är inte en svensk och jag är igång och gräver på det här sättet. De flesta som verkligen har grävt i det här har varit utlänningar. Det är, utlän det är helt sanslöst. Alltså. De flesta jag känner, är utlänning. men för att vi älskar Sverige och för att vi verkligen vill att den här underbart fina nationen ska bli befriad från det här viruset. Det är, det är en cancersvulst som har växt sig inifrån. Sverige håller på att, att förgöras inifrån. Det är inte bra. Och det, de här tentaklerna sprider sig i hela världen via Wallenbergarna och, och den här, hela det här. Det är, på eran bakgård som de här sakerna händer. Och det är inte okej okay alltså. Det är fan inte okej. Okay. Det utförs massmord och alla möjliga grejer. Och under den här, eller den här skyltfönstret, den här fasaden av fantastiska Sverige med den här polerade ytan. Ja, Bofors, Ericsson, Investor, ABV. alla de här olika, kolla vad som är igång och se vilka som är... Det, det är ingen hemlighet det här. Det är ingen hemlighet. Och jag säger, det är dags att ändra på den här steken. Absolut inte med våld, men bara upp och bara dra undan draperiet och säga vad sanningen än är, även om det gör ont, okej, okay, jag är redo. Och sen får vi agera utifrån det. Därför är jag väldigt tacksam att folk har tagit sig tid att bland annat vara med oss här. För att... Jag gör mitt för att det ska bli transparent. Det här är vad jag har kunnat hitta under alla dessa år. Som det, är, det är så många människor som har dött och offrat sina liv. Jag har emigrerat två gånger, jag har, jag har alla möjliga former för trauman och PTSD, och jag vet fan inte allt och bilar har exploderat. Och jag menar det, det har varit mycket. Klagar jag? Absolut inte. Jag är bara extremt tacksam för att nu att det här börjar röra. Och sen de här olika plattformarna också, det är ju den ena efter den andra som nu börjar rota runt i, i Palmo. Jag ser istället full och letar runt och jag vet att jag har skickat min bok också som e bok till flera av de här olika plattformarna. Men jag blir inte nämner, nämnd överhuvudtaget utan det är bara att tas från boken och läggs upp. Inte riktigt schysst tycker jag, men i alla fall. Det är, Huvudsaken är att sanningen kommer fram. Mm. Så att... Och sen vill jag tacka alla fotografer vars bilder som jag har eh, helt iskallt sturit från eh, tidningsarkiv och allt med Jag skrev i förordet, jag ber om ursäkt, men jag, jag hoppas att det är okej okay för er. Att jag, för att det här är en, en hemlighet som verkligen behöver förlösas. Så jag hoppas det är okej okay med copyright grejer. Jag har inga pengar, men jag har bara tagit dem rakt av och lagt in. Så jag vill tacka alla de fotograferna också. Och sen, Människor som Gösta Söderström, alltså denna underbara man som de hade fullständigt mosade. Och du har Jerry Martinge som också hela hans karriär och liv blev fullständigt mosad. Du har Jesus Alcalá, du har och olof Holmström som fick sitt flygbolag. Det är så många människor alltså som har, som har längs vägen. Och ingen har inte, lägger inte ens märke till det, fattar inte ens vad som har hänt. Mm. Det är inte okej okay alltså. Och så samtidigt de som gör det, de sitter kvar och skålar i champagne och tycker att ja, men befolkningen är fullständigt hjärndöd så vi kör väl på. Mm. Jag tycker det är dags att visa att så är det inte längre. Det får bli det sista ordet från dig idag Ole. Jag har fått lära mig mycket idag igen, precis som vanligt. Vi kan väl också vara överens om att de som tittar på det här programmet, ni får skriva ner så många frågor ni vill. Och Det spelar ingen roll vem, vad eller hur. Skriv alla frågor ni har kring det ni har hört eh, som vi har pratat om idag och även tidigare. Eh, det kan vara om eh, Ulf Palme i första hand. Och har ni andra frågor om Anna Lind eller Estonia, skriv det också. Så vet vi vad ni är intresserade av egentligen. Och, eh, med de orden så får jag tacka dig än en gång. Och, och så hörs vi och syns vi ganska snart igen misstänker jag. Det gör vi tror Tack så, att du har, så att du. Tack, och till er där ute så blir slutordet som vanligt tillbaka till Studio 1 i Stockholm. Tack.